Ja, fantastiskt. Jag tror vi börjar med lite högläsning ur de gamla skrifterna, dagen till ära. Ja, vid 6 års ålder blir den italienska gossen medlem av Varginnans söner. Från denna organisation vidarebefordras han genom en hel kedja av liknande institutioner tills han slutligen färdigformad till själ och kropp och samvete får inträda i armén vid 21 års ålder. Under hela uppväxttiden får den italienske pojken endast nyheter som strängt sovrats av regeringen. Likadant är det om man får dem luftledes. Radion kontrolleras ju genom stora stationer från vilka ständigt strömmar ut propaganda. 5 dagar i veckan ges en särskild radioutsändning för barnen i byskolorna. Radioapparater säljs till halva priset. Genom organisationen Dopo Lavoro ordnar regeringen även med handelsskolor på kvällarna. Och också dessa är i det militära inflytandet starkt kännbart. Harper's Magazine i maj 1938. Är det fantastiskt? Känner vi igen det här? Det är inte i Sverige. 2022. Och om man jämför vad som har varit och vad som nu är, så håller det på att gå fullkomligt överstyr. Men det är fantastiskt i alla fall. Och så tar vi dunsen. Sådär. Ja, det finns massa gamla böcker. Och det är fantastiskt att titta hur det här har varit. Och inte ett öga förblir torrt när vi känner igen oss i det här. Det är ju helt otroligt. Den här Mussolini-typen, han hade telefoner minsann. Ja, det hade han. Han begrep sig på att utrikesdepartementet behövde en underrättstjänst. Det är ju det som är själva prylen. Om man inte har diktat som är till för att göra det bästa för befolkningen. Och det kan man inte med någon som helst vilja i världen påstå att det låg i hans intresseriktning. Det låg noga räknat inte heller i Adolf Hitlers intresseriktning. Och för övrigt inte heller i den japanska kejsaren. De här tre kommer att bilda en slags axelmakt. Undrar det där konstigt. Jag vill prata lite grann om det där atombaten och sådana här bilder också. Konstigt. Mina vänner, i alla fall, så är det fredag i den mest händelserika veckan hittills. Alla gånger ATH, alltså all time high. Och vi skriver den 6/5/2022. Och då är det dags för ett fredagsmys. Ja, det är inte så pjåkigt. Fantastiskt. Stort tack för allt ni gör. Det här är fantastiskt att göra detsamma. Så ni kan ju se att det händer grejer. Och vi får som vi har sagt att det ska bli. Och det får inga andra. Det är stora skillnaden. Vi har kommit in i en spelväxling. Det kommer att hända mer saker den här veckan. Och ja, vem vet. Den här veckan kanske det blir ett mys till efter det här. Det verkar nästan svårt att undvika. Faktiskt. Och som sagt, tack för gåvor på Swish och Patreon. Det är viktigt nu alltså att hålla igång det här ordentligt. Och tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och tack för att ni fördjupar er på, ja, fördjupar er där, ja. Och att ni följer Telegramtjänsten. Och det är ju rätt mycket att hålla reda på faktiskt. Och många vill ju ha svaren på allting. Och det handlar ju mycket om att få människor att ställa de frågor som till sig själva liksom, så att de letar vidare och i det här någonstans lyckas konfrontera sina egna känslogrunder och värderingar och finna liksom en ny väg framåt i en annan förändrad känslogrundande värdering eller värderingskarta då, eller preferenskarta som man säger i datasammanhang kanske då, när det gäller att hålla på med metadata och göra bilder av hur människor fungerar och sådär. Och vi ska väl inte babbla för mycket om det, för det finns en
ja, en större mängd information idag än bara funnits någon gång tidigare. Och göra mys av. Vi kommer inte ens hinna igenom allting idag. Det är inte ens i närheten faktiskt. Och det som händer nu allra senast, det är att en fregatt av klassen amiral Grigorovich från den ryska marinen i Svarta havsflottan står i brand då, enligt uppgift då, nära ön Sminy, Ormön i Svarta havet. Och var noga med de här namnen och signalvärdet, värdeladdningen i de här sammanhangen, speciellt i de här tiderna när man måste lära människor att så att säga läsa mellan raderna och framförallt då tänka själva i det här. Det är ju det hela den här folkbildningsinsatsen går ut på, som vi befinner oss i, alltså jordens genom tiderna största folkbildningsprojekt som bygger då på en amerikansk stingoperation i grund och botten, där man ska då exponera till exempel ett valfusk i det som är västerlandets största demokrati. Och då kan folk själva komma till slutsatsen, alltså om det kan förekomma där, då kan det definitivt förekomma på precis alla andra platser. Och det är viktigt att minnas här nu, vad som är poängen i det här, eller vad som är huvudsak och bisak. Och räddningsinsats pågår, flera flygplan, räddningsfartyg i området alltså. Och ja, vad ska vi säga, det är ju liksom, ja, det är inte sånt som bara händer. Och som sagt, den här kompetensen hos de ukrainska reguljära förbanden, den är ju ganska omhuldad inom ramen för svenska medier, och verkligheten verkar nu kanske vara något annorlunda beskaffad. Och ja, det är ju som det är med den saken då naturligtvis. Och ja, det svenska rättssystemet är ju vad det är, det vet vi, och vi har ju liksom inga grunder för någonting i det här egentligen. Och nu vet inte jag vad som hände här egentligen, det var ju konstigt. Nu tror jag det hände något med min dator faktiskt. Det var ju lite märkligt. Ja, jag ser man. Det har inte varit hänt någon gång förut, det har jag aldrig varit med om. Ja, och det tycks hända ännu mer saker med datorn här. Men det där kan vi hoppa över i alla fall. Och det som har hänt att Sverige har ju naturligtvis tvingats att bete sig som vi gör. Och förmodligen så kommer vi få se ett historiskt anknutet exempel i det här. Alltså det finns en sån här liten konstig regering som var en väldigt kort tid, ett par månader bara. Axel Persson Bramstorp hette han som var ledare för det här spektaklet, och det var i de tiderna när så att säga många av de här grejerna med transiteringen och så, och det var många saker med ockupationerna i Danmark och Norge som hade var liksom i svang då. Det var väldigt konstigt allt det här, och man ska inte bli förvånad om historien upprepar sig väldigt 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 tydligt i det här nu. Och varför tar Antony Blinken, den amerikanska utrikesministern, tar PCR-test? PCR-testet är ju inte tillåtet för någonting i sammanhanget i USA då längre. Han gör det ändå alltså, innan han ska träffa Ann Linde. Gör han det. Och sen basuneras det ut över hela världen att han har fått covid. Konstigt. Ja, vakna över Europa. Hon Linde, hon är ju rätt så mitt i de här sammanhangen, om jag säger. Ja, vet inte, en sjukanmälan där så. För det är nu en gång så att den svenska politiska adeln har, så att säga, rätt strama direktiv och en rätt stram regi för vad de egentligen får sysselsätta sig med i det här läget. Och det beror alltså på enklaste sätt på att de har aldrig styrt någonting i något som helst sammanhang. Och alla vet att bankernas pengar styr en ekonomi som kontrollerar politiken och så vidare. Men där har också skett en konstig spelväxling här. Den skedde den 28/4 faktiskt. Märklig grej alltså. För normalt sett är det ju så att det är den största, så att säga, och mest styrande centralbanken som leder så att säga det här tåget
Och sen så att säga, är det då ja, koordinerat till alla andra länder hur det här ska, spelet ska spelas och så vidare. Mm. Ja, ja. Och Ann Linde ligger på något vis i riskzonen nu för att drabbas av covid. Det kan man ju konstatera. Sen är det ju naturligtvis som det är med det här eller PCR-testet som är liksom en ren bluff. Och så vidare. Men det är inte det som är själva frågan. Den här är ju frågan är varför väljer man opinionsbilda som man gör då? Det är ju uppenbarligen man tar sikte på något annat eftersom man går ut med det här. Det hade man ju inte behövt basunera ut över hela planeten att Anthony Blinken hade fått covid. Det verkar ju bara oroväckande. Och det är ju såna här grejer som är konstigt. Man måste reagera på det. Varför gör de så här för? Är det liksom... Och då naturligtvis tror de här många av dem tror att det är covid inte borta, den kommer hit och dödar oss alla och så här, det gamla vanliga skiten alltså. Men nu är det en gång så alltså att det här är en stor teater och ingenting annat. Och så har det alltid varit och inte på något annat sätt. Ja, och då får man hoppa någonstans nu då i det här och vad är den stora grejen då i det här? Och det moderna kriget ser ut som det gör där med sin största beståndsdel, de där 80% som handlar om det här informationshanteringsdelarna alltså, så att säga. Det är någonting som är viktigt med det där alltså. Och där har de ju haft tillgång då till alla medierna och det har ju varit lite grann som det vi var inne på först, alltså med Mussolini. Han hade tänkt sig det också. Han hade liksom kontroll över det här jallarhornet, liksom, eller kattlaluren, eller the bullhorn. Det var ju så, det var, kunde vi se. Det här var ju väldigt länge sedan. Alltså det, och det var likadant då, alltså. Det var ju liksom samma mekanismer. Det var liksom det var själ och så formades på det sättet. Alltså moralen anpassades till att passa det här systemet. Mm. Och vi kommer ju ihåg den här saudiske prinsen Al-Awid då, eller Al-Walid, som tyckte att det var rätt så dåligt med det här med ja, Elon Musk och köpa Twitter och sådär. Mm. Och man måste ju ha kontroll på den här 80-procentiga delen, för annars spelar de andra ingen roll liksom. Har man opinionen med sig kan man göra vad man vill, har man den inte med sig kan man inte göra någonting alls alltså. Då får man alla människorna emot sig och då har man ingen som helst chans. Och det här måste man minnas i det här. Och den här veckan blir ju episk då, och i Saudiarabien så gäller det då någonting som visar sig här nu, det är verkligen att Mohammed bin Salman, han bestämmer där ordentligt. Och den här andra nya, eller den här prinsen då som tyckte illa om Musk då, han gjorde en 180 grader, eller ska vi säga så här kanske istället, att det kanske han inte har gjort ens. Det kanske är så att han var med på tåget redan från början. För nu är det lite annorlunda i alla fall. Och det här med Musk då alltså, det med Starlink och det med Space Force. Mm. Vad kan det bli av det här alltså? Det är sådana här finansieringsproblem också. Men finansieringsproblem om prinsen här då, Al-Walid, helt plötsligt är med i det här. Då blir det inga problem tror jag faktiskt inte. Det kan bli mycket bättre än så till och med. Speciellt i förhållande till de här olika rörelserna på börsen. Det verkar ju som att den blir väldigt snuvig och skakig i börsen mellan varven. Speciellt Nasdaq av någon anledning. Mm. Det här med att korta aktier och sådär. Kan det vara sånt spel som ligger bakom det här? Ja. Det kan det vara va? Och är man flera stycken inblandade i det här? Ja. Och naturligtvis är det ju som så att om det är någon som har hållit på så och drivit kurserna hit och dit för att tjäna pengar och skapa miljardärer, då blir det oerhört förargligt om någon snor det verktyget alltså. Man snor stölden, själstölden alltså. Mm. Det blir inte bra. Och om den här någon dessutom har tillgång till obegränsat med amerikanska statsobligationer. Mm.
Då är det ju vad det är. Faktiskt. Och då är det inte säkert att den djupa staten är så intresserad av att göra så mycket efterforskningar i den delen. Nej, det kan ju bli lite tokigt det där om det kommer fram att det finns hur mycket oredovisade statsobligationer som helst. Det är så att säga själva kärnprimärkapitalet i hela det västerländska banksystemet. Man skulle kunna säga att det skulle bli lite förargligt, hastigt och lustigt. Ja, det är väldigt bra att ha sådana här statsobligationer utan redovisningsplikt nu kan man ju säga. Om man vill ha ett land då som vill ha, om man är ett land som vill ha sekularisering, då kan det ju vara jättebra att vara delägare i de här stora mediejättarna eller techjättarna. Det kan det ju vara. Då kommer ju ingen någonsin kunna säga att man har censur och all skit och man har enligt den här idén om islams förfärlighet. Och då skulle då det här värsta landet av allihopa kliva med i det här. Då skulle man ju vinna lite på det då kanske också. Det handlar ju lite om gungor och karuseller. Det handlar ju alltid bara om, det handlar alltid om flera syften. Det handlar aldrig om bara ett enda syfte i det här. Det är alltid en kombination och det är alltid synergieffekter inblandade i det här. Av, alltså effekten av de här olika syftena i kombination alltså. Det är alltid, alltid, alltid så. Det är så man bygger upp strategisk planering. Det är inte så där enkelt ett steg och så vidare. Ur ett perspektiv. Det är det aldrig någonsin. Glöm det liksom. Jaha. Och det är ju trots allt så här att, ja, det amerikanska justitiedepartementet, det finns ju fortfarande i någon mån kvar efter Donald Trumps presidentskap. Och givet då att han faktiskt hade tänkt sig göra någonting åt det här med drain the swamp och inte bara kackla det, så är det väl nästan i farans riktning då att då måste han ju se till att det här processen kan fortgå. Man kan till exempel avslöja det här som har varit nu med, ja, 2000 åsnemulor då som går och, där enligt vår ingressbild här då. Med en naken kejsare på, eller det är ju bara en resident där, det är inte så mycket kejsare, men ändå, ja, ni förstår det alltså. Och ja, det är så att alltså amerikanska justitiedepartementet, det finns faktiskt fortfarande, och dessutom finns det här bolaget Saudi Ericsson, och det är bara så. Och de vet också helt säkert att det inte finns något utrikesdepartement som klarar sig utan en underrättelsetjänst, som inte klarar sig utan en telekominfrastruktur. Det finns liksom inget mycket att be för i den delen. Det är bara så. Inget mer, inget mindre och inget annat i den meningen. Och den saudiarabiske investeraren prins Alawid bin Talat sa på torsdagen att miljardären, entreprenören Elon Musk kommer att vara en utmärkt ledare för Twitter, eftersom han gick med på att rulla in sin andel 1,89 miljarder i dollar i affären istället för att ta ut pengar. Men nu var det ju, frågan från Musk var ju då liksom, har du några aktier eller är det någon annan i Saudi som har aktier? Vet man egentligen hur mycket det här är? Ja, vem vet det? Ja, en borde ju veta, det är den som har, så att säga, handelsplatsen. Och det är Nasdaq. Där finns Nasdaq någonstans. De finns i USA och de finns i Skandinavien. Baltikum. Bärmintvätt. På tal om det. Prins Alawid hade den 14 april motsatt sig ut köpsbudet och sagt att priset som Elon Musk, världens rikaste person, erbjöd inte kom i närheten av Twitters inneboende värde med tanke på dess tillväxtutsikter. Vad kan han ha menat där egentligen? Tänk om den galna arabvärlden helt plötsligt får fri tillgång till Twitter. Då skulle man kunna snacka om att man kan se synergieffekter i upplysningens tecken, ljuset av verkligheten. Så skulle man kunna tänka också. Det verkar ju inte så dumt om det skulle bli så. Nej, det vet inte vi, men
vi kan ju i alla fall se att det skulle kunna ligga i farans riktning. Och ja, det verkar ju inte alls så pjåkigt. För han har väl sagt, den här Mohammed bin Salman, att det här med sekularisering, det är bra. Han har gjort sådana insatser i det där, så det har fullkomligt försvunnit ifrån de gamla hedliga prästituerade. Det är de riktiga ludrarna alltså. Mm. De kan dagtinga med sin moral alla dagar i veckan, hur som helst. Ja, ja, det är ju trevligt sådär. Jaha, men på torsdagen sa han alltså i en tweet då just... Kanske, jag vet inte om det är symptomatiskt eller beskrivande, men han twittrade i alla fall då just att det är fantastiskt att få kontakt med sin nya vän Musk, ja. Och vem vet alltså, kan det finnas fler såna här vänner som tycker att det får slut med den djupa staten? Skulle det kunna vara så? Time to go liksom till eller sådär kanske. Det är ju gammalt släktgråd där, vill jag minnas. På något vis, det här med Ernst Thiel. Var inte han kollega med någon förresten? Som inblandade i det här nu också fortfarande. Är någon intressesfär alltså? Det var väl så, va? Jag minns inte fel, jag tror att det var så faktiskt. Ja, inte så tokig med det. Ibland minns jag lite faktiskt det där. Och det är som sagt det här med de här hotande börskrascherna. Det är ju liksom den som styr den här marknaden och kontrollerar handelsplatsen kan ju göra såna här grejer. Och dessutom om man så att säga kontrollerar stora innehav. Men nu är det ju, problemet är ju det där med amerikanska justitiedepartementet som utövar en misskontroll över ett visst telekombolag. Ja, det är ju det alltså i allt det här. Som tycks ändå sitta ihop alltså. Ja. Och det är ju något konstigt. Men om det sitter ihop, då kommer ju mediedöden ganska omgående här nu. Och även om inte så att säga, den här förvärvsdelen i sig spelar ut sig på så vis, så är det ju trots allt så att det räcker ju, som jag sagt tidigare, att då Elon Musk twittrar lite. Än så länge lär de inte kunna stänga av honom hur som helst. Och hade inte Bill Gates kortat lite i Tesla-aktier också just? Och Bill Gates, han betalar, Microsoft betalar i alla fall licensavgifter till Ericsson. Av någon anledning. Det är ju naturligtvis bara för att de vill vara snälla, för annars skulle de inte ta pengarna och vara så, nej. Nej. Nej, så skulle det kanske vara, eller kanske inte alls är så. Utan det är också en sån tech-marionett liksom. Ja, ingenting att säga i något väl sammanhang. Det är inte där kraften ligger. De här skapar man hur lätt som helst. Och vi kan vara övertygade om att det finns optioner kopplade till det här. Helt jävla säkert. Men om man som då amerikanska justitiedepartementet kan utöva den typen av påtryckningar som de kan göra idag, då blir ju alla de här verktygen lite mindre verkningsfulla helt enkelt. Mm, kan det vara så här man har tänkt? Ja, det är frågan. Ja, ja. Jaha, och den här mediedöden kommer som sagt komma som en befriare av, eller för många i det här. Det är många som är otroligt trötta, stressade och ledsna över sin tillvaro nu, det är alldeles säkert. Så det är väldigt, väldigt många som kommer må väldigt mycket bättre också inom kort. Och allt färre kommer att må allt sämre, så är det också. De får liksom bära summan av vad de har ställt till med helt enkelt. Ja, om vi kommer tillbaka till det här, för det blir ju liksom som att hoppa runt jorden då varv efter varv då lite grann. Och vi har i alla fall då pratat väldigt länge om det här med vad är det som ska hända med EU, vad ska hända med NATO, vad ska hända med Israels i nuvarande form av tappning, och så har vi beskrivit de historiska bakgrunderna kring det här och de här sviten då som finns på Free People's Movement, den tuggar ju på nu ordentligt och börjar komma upp i lite siffror här, och den har ju varit upp en hel månad då nu från första avsnittet, och det får man ju säga på 11 avsnitt är ju rätt så starkt jobbat alltså. Det är ju bra. Alltså det, ja, och det här är alltså Sverige vi befinner oss i. Och där har vi det så att säga mediala klimat vi har. Och vi får ju inte, det är liksom inte hurra, skjut och blås för vårt vidkommande direkt.
i EU då säger man från rysk sida nu att rösträtten kommer att berövas miljoner människor i Europa. Deras stater kommer äntligen att förlora sin suveränitet. Frågan uppstår, vem kommer att vara ansvarig gentemot medborgarna i ett visst land om i händelse av stigande priser, arbetslöshet, problem i ekonomin som ett resultat av beslut som fattas utan att ta hänsyn till dessa åsikter. Och ja, vad ska man säga? Vi kanske ska akta oss lite för det här med EU nu då. Sådär i den meningen. Och det är kanske inte bara Sverige då, utan det kanske är fler länder som ska göra det. Och det kanske till och med löser sig själv i de här sammanhangen. Det kan ju vara så vist ordnat liksom. Och tänk nu, kom ihåg på den här Persson Bramstorp regeringen, ta och googla upp det där lite grann nu här. Vi har liksom inte utrymme att köra precis allting som händer hela tiden parallellt nu, utan nu får vi hålla oss till huvuddragen. Vi tar ingenting om Johnny Depp och hans kärring och det här, alltså det är för småttigt liksom. Bröder, då skådespelsindustrin, den får folk ha förstått existerar nu, så det blir liksom inte så mycket mer i den delen. Det är oklart om det är så där, men ja, hur som helst. Och ja, det här, man sa ju då att det var det här Fed-beslutet som låg till grund för att marknaden reagerar som det gör. Och det är ju det som sagt, det är ju märkligt alltså. För Fed tar ju alltid det beslutet först och sen följer de andra på då. Så har det alltid varit liksom. Det är ju liksom den gängse gången. Ja, fast det kan ibland bli lite annorlunda så där. Och det är en sån grej som många undrar över, hur det där kan komma sig alltså. Och i det här läget nu speciellt då, där vi befinner oss, där man håller på att tappa kontrollen över Jallarhornet alltså, eller Katlahornet, Katlaluren eller sådär. Ja, då är det ju så. Det är lite nazistiskt det här, på tal om Astrid Lindgren. Ja. Jaha, och viktiga sidor som tillhör vårdinstitutionerna i Australien har blockerats av Meta enligt en grupp visselblåsare som tidigare jobbat för Facebook. Detta var i samband med konflikten kring nyhetsinnehåll i landet förra året. Och det här är ju kontakt Meta, är inte de på den här teknikbörsen? Men den här Alva Lid, har inte han pengar att köpa det också då? Ja, men då är det ju bättre om det blir billigare först kanske. Och så kan ju alla andra köpa in sig det där också. För det finns väl en sån där memorandum of understanding, va? Som han, Mike Pompeo, åkte runt. Men vi tog upp det här redan på den här föreläsningen vi hade i Trosa. Det börjar bli åratal sedan alltså. Att det här skulle landa i det här på något vis alltså. Ja, konstigt. Ja. Och redan 16 var vi på det här med att man ska inte ha George Soros som bakomliggande ägare till de här Dominion-maskinerna. Det, ja, det går ut, tiden går alltså. Ja, man får hitta nya vägar för att förklara det här på varje vecka. Ja. Fantastiskt alltså. Jaha, och den 28/4/2022 så höjde Riksbanken räntan, och den 4/5/2022 höjer Fed räntan. Vad sitter det egentligen, kärna? Vem fan är det som bestämmer i det här egentligen? Hur går det med all den här aktiehandeln och såna här grejer? Och hur går det med jordens största marknad, valutahandeln, FX-marknaden? Hur går det med den om inte telekominfrastrukturen finns? Blir inte det lite knöligt? Det blir mer komplicerat än nu i alla fall, va? Det tror jag. Det är nog bra att komma ihåg det nu faktiskt. För det här går rasande fort nu också. Dessutom. Det är bra att tänka på. Andreas Järvenka, han har ju en massa saker att säga. Och dessutom blir han numera hyllad av Leif G.W. Persson. Och han kan man ju inte uttrycka vara något större moraliskt föredöme. Alltså, han är en riktig gammal, ja, filosofisk materialist ut i fingerspetsarna. Det ser man på hans uppenbarelse redan där alltså. Det är ingen som kan tveka på hans, så att säga,
eller att han har varit under visst inflytande av dödssynderna, så kan vi väl säga. Frosseri förefaller vara någonting som han inte har undvikit i allt för stor utsträckning i alla fall alltså. Så kan man väl säga. När man har skrotat rörelseapparaten och inälver och hela skiten alltså. Och ja, då är det ju som det är liksom. Man kan säga så här, graden av självförakt är inte obetydlig i alla fall. Så kan vi absolut konstatera det. Och ja, ursäkta. Sagan om evig börsyra i alla fall över den här gången då, säger Cervenka. Och börserna rasar och bostadsmarknaden är när vi värre då, och ja, vad ska man säga, bakom nedgången ligger inte bara räntehöjning utan framförallt en psykologisk helomvändning. Man kan ju säga så här, om han för en gång skulle gjorde sig omaket att förklara varför det här händer överhuvudtaget och att all den här psykologiska omvändningen är en konsekvens av en massa olika beslut som är politisk kosmetika för att dölja det faktum som gör gällande att det här systemet är skuldmättat på grund av att allmänna betalningsmedlet är enskilt kontrollerad räntebelastad skuld. Och det i sig skapar ett tillväxtkrav. Och det kan inte finnas hur mycket finansiell belastning som helst på en realekonomi. Alltså den realvärdeförädlande delen av ekonomin. Det är bara så alltså. För då tappar pengarna sin mening, alltså sin beskrivande förmåga. Det här är inte skitsvårt. Det är faktiskt någonting som ni har hört många, många gånger alltså. Börserna rasar och bostadsmarknaden är nervigt värre alltså. Och det är bara psykologi då, den största delen. Ja, det kan man ju säga. Men frågan är varför det är psykologi och varför det ser ut som det gör. Och det finns en så att säga mekanisk förklaring på det och ingenting annat. Och ja, det presenteras då och produceras då floder av statistik om bostadsmarknaden, och senast på fredagen kom en rapport som visade på stillastående priser i april alltså. Ja, det är ju faktiskt... Men det som vi kommunicerar mellan varandra, det är det som spelar roll alltså. Mm. Det fanns ju ett litet postulat där för något år sedan som någon gjorde där som förefaller ha varit inblandad i planeringen av det här. Så har man ju då att prostitutionen dör den 7 maj 2022. Ja, vi kan ju säga så här, vi är ju i alla fall på kyrkogården alltså, men sen om det här liket är dött eller inte, det må ju... Ja. Vara som det är med den saken, men uppenbarligen är det ju saker som händer, det är helt säkert alltså. Och den här Al-Walid-historien är ju en grej som är ganska beskrivande för att det är så, kan man säga. Om man är lite återhållsam då. Och Cervenkan försöker sig på nu här att ekonomisk teori bygger på att vi är en slags robotar och ständigt gör hyperrationella val. I själva verket går vi mycket på känsla. I boken Animal Spirits som kom strax efter finanskrisen visar de amerikanska forskarna Schiller och Åkerlöf som båda tilldelas ekonomipriset i Alfred Nobel minne, precis som det skulle vara någonting som sa någonting annat än vad det säger då. Ett opinionsbildningspris av rang alltså. Hur stort inflytande vårt kollektiva mentala tillstånd har på vad som händer med ekonomin, och som sagt det bygger på förtroende. Det är så långt har han ju rätt alltså. Det är ju så att säga styrande för det här. Eller förtroende då som Ingves plägar säga då i det här. Och han är en shaman och estradör för det, den sakens skull. Och han har ju styrt bankregleringarna då för att göra det här extra trovärdigt då. Under så lång tid som det har funnits tryckpressar ungefär. Sen Gutenbergs dagar då ungefär. Och jag vet inte. Och i filmen The Big Short om den amerikanska bostadskraschen 2008 beger sig ett antal fondförvaltare ut i verkligheten för att undersöka hur snacket egentligen går. Är det så galet som statistiken antyder? Mäklare skjutsar runt i ett bostadsområde och berättar om hus som gått upp med miljonbelopp på några månader. Wall Street-killarna skakar på huvudet och åker hem för att satsa pengar på en kommande krasch.
Samma scen hade kunnat utspela sig i vilken större stad som helst i Sverige 2022. Och det är ju sant alltså. Men det här är ju alltså ett slags bröd och skådespel, skådespel bara. Det är ju ingenting annat. Det är regisserad teater hela tiden. Det är ju inte så att bara för radio står där. Och bara står liksom. Ja, då, och så stiger det i värde bara. Men så är det ju inte. Det beror ju på någonting. Och det beror naturligtvis, som ni har förstått då, på att det råder då finansiell tillgångspris hyperinflation nu. Och det i sin tur består, eller beror på att realekonomin står i deflation, alltså så den stagnerar, och tillsammans med den här hyperinflationen där, så blir det då ja stagflation då, eller hyperstagflation om man vill dra det en vända till då. Det har de inte kommit till än, men det kan ju vi härmed då ja, uppfinna då, eller mynta det uttrycket då. Hyperstagflation alltså. Och samtidigt måste man ju likviditetsförsörja realekonomin då, annars så kraschar det rakt av bara sådär. Och, ja, och då kommer ju de här olika QE-insatserna. Alltså man flödar den finansiella ekonomin med finansiella ingenjörskonster alltså. Och då ska det här tänkas rinna ner i, men det är ju väldigt kortsiktigt naturligtvis, för den stagnerar lika förbannat då alltså. Realekonomin, så det, ja, det blir mindre och mindre. Grenen man sitter på blir bara skörare och skörare. Eller den blir allt mer skör kanske då, heter det. Det finns ett problem med sagan med evig låg ränta och börsuppgång. Den är för bra för att vara sann. Flera tusen år av ekonomisk historik kan enklast sammanfattas så här. Det går upp och ner. Ja. Nu befinner vi oss mitt i ett paradigmskifte. Det blev tydligt så sent som på torsdagen. Då tycktes marknaden mer än ett dygn att ta in att amerikanska centralbanken Federal Reserve verkligen kommer höja räntan i mycket snabb takt framöver. Ja, det kan inte vara sant alltså. Det kan inte bli så. Och då kommer ju folk tänka så här också. Ja, men vänta här nu. Vi har ju lånat till de här och så kommer det här att höjas liksom. Det här kommer inte bli bra. Då måste vi, för att tjäna på det här, inte förlora på det här, måste vi sälja nu. Då är det alla mot dörren alltså. I det här. Och, ja, då finns, och det här kan man ju dessutom då manipulera då på Nasdaq och sådär. De som har kontroll över Nasdaq i alla fall. Och det är numera då amerikanska justitiedepartementet. Sen november 19. Eller tidigare än så också naturligtvis. Men, ja, i offentliga termer i alla fall. Ja, och då finns det nog rätt många miljardärer som kan tänka sig att men han finansiera Elon Musk eller kliva med det där. Det verkar vara en bra idé. Bättre än det andra alternativet i alla fall. Så kan man ju tänka. Men det är inte sagt att det är så, men någon skulle ju kunna tänka så i alla fall. Ja, och tekniktunga Nasdaq, alltså har nu tappat nästan en fjärdedel av sitt värde sedan toppen i november. Stockholmsbörsen har gått ner med 22% under 2022. Alltså för enskilda aktier handlar det om ett ras lika dramatiskt som under dotcom-kraschen 2000. Netflix har rasat 73% från sin toppnotering. Det tidigare hälsobolaget Peloton nästan 90%. Spotify har tappat över 70% och småspararfavoriterna i Stockholm, fastighetsbolaget SBB, kasinoföretaget Evolution Gaming har sjunkit 60% respektive 40%. Alltså. Finns det fortsatt fallhöjd? Ja, de amerikanska börsernas värde jämfört med BNP är fortfarande över 180%, betydligt högre än år 2000. Den amerikanska professorn Kenneth Rogoff, som förutsåg finanskraschen, flaggar i Dagens Industri för en ny smäll. Finansinspektionen har varnat för att svenska villapriser kan falla 35%. Och vad ska man säga? Det här är ju liksom, när de varnar så här och har sig, då är det ju så här, då har ju de i, enligt då, de går ju på historien, men de tittar inte på anledningen till varför. Nu har vi då liksom en metacyklisk kris alltså.
Och det, så mycket tycks han fatta, säger Venka då. Alltså, det blir ett paradigmskifte. Mm. Och då är det ju som det är med paradigmskiften, det här med 3% drar med sig 17, blir 20, drar med sig 80. Och så vidare, den här paretos alltså. Idé om det där. Mm. Men det skiter, allt det där skiter han i att berätta på något vis. Av någon anledning ska jag tillägga då. Alltså. Av någon anledning. Jag vet inte. Om man är så dum. Jag har pratat med han så där och skrivit massor med honom. Mm. Men som sagt, ja, han är där han är av en anledning och nu hyllas han av Leif GV. Så liksom. Ja, då vet vi ju. Behöver inte tjata mer om det egentligen. Men bara för att vara tydlig då. Alltså. Jaha. Det är liksom, i Sverige möter vi en hel generation aktie- och bostadsklippare en verklighet de aldrig upplevt. Stigande räntor och fallande priser. Det kommer bli ett jobbigt uppvaknande, det kan man säga alltså, som vi inledde med. Det kommer att bli lite olika reaktioner på vad som kommer nu här. Fortsätter det, kommer det så småningom dystopiska, kommer så småningom dystopiska profetier få fäste och pessimismen går för långt alltså. Efter Krygerkraschen 32 där många svenskar brände sig tog det 50 år innan aktier blev hett i Sverige igen. Så länge lär det inte dröja nu. Jag skulle säga så här, vad fyller aktierna för något syfte egentligen i det här? Och de här sagorna med finansiering och allting och sådär. Ja, jag vet inte. Jag vet inte. Det är klart att det kommer ta tid. Alltså innan människor har utvecklat sin tillräcklig omfattning. För vi kan ta bort alla lagar. Det förstår jag också. Mm. Men jag vet inte just om finansmarknaden är någonting som ska existera i någon större utsträckning på tidigt skede. Nej. Vi får hoppas att det aldrig behövs igen. Helt enkelt. Att tjäna pengar på pengar, det är liksom ingen, det är ingen bra grej. Alltså, det tenderar att växa. Det tenderar att växa. Och då kan man väl säga så här då, hur stor ska finansmarknaden få vara? Vilka ska få sitta och få åt sig på det sättet? Och varför? Vem bestämmer det? På vilka grunder? Mm. Kanske vi ska enskild nytta ett försvar. Mm. Vi lägger det stora våldskapitalet händer på en enskild part. Vi läste just om en kille här i början. Benito Mussolini. Verkar det vara en bra idé eller? Fattar Andreas Jarenka det? Jag är inte så säker på det. Det verkar vara för många steg alltså. Och jag kan påstå att jag kan inte för mitt liv tycka att det är särskilt många steg. Jag förstår inte riktigt hur man kan uttrycka sig som han gör. Det är ju något allvarligt fel på Kahn i så fall. Ja, nej jag vet inte men. Jag ska inte säga varken Buleberg i det, för det vet jag inte faktiskt. Men förr eller senare är det dags för nästa uppgångsfas i nya, och nya berättelser om snabba vinster. Och där är vi inte än, alltså avslutar han med. Ja, jag vet faktiskt inte vad han... Om man tänker att man ska ta det här på allvar, då man bara alltså skrattar liksom åt det. Det verkar hur som helst konstigt alltså. Ja, och... Vad ska vi säga om den där historien med Orbán i Ungern där alltså. Mm. Enligt Ungern och premiärminister Viktor Orbán innebär EU-kommissionens nuvarande förslag som bland annat innehåller ett importförbud mot rysk olja en atombomb för den ungerska ekonomin. Ungern kommer därmed inte att ställa sig bakom EUs nya sanktionspaket mot Ryssland, skriver Reuters. Jaha. Mm. Det är bra för EU. Ja. Och hur fan blir det där egentligen med Polen? Vi kommer tillbaka till det alltså. Det verkar inte heller bli så jävla bra för... det verkar vara nazistiskt. Det är mycket snack om de där nazisterna nu alltså. Ja, jag vet inte. Och ja, även i Harrets hade man ju under 2017 massa om det här med... nazismen i Sverige och hur det här har hållit på genom åren. Alltså det är ju helt otroligt. Och man måste ju någonstans säga så här, men de väljer att gå liksom runt det här
lite grann fortfarande 2017 såklart. Alltså. Så det är nu då, ja, 5 år senare. Så. Men de måste börja då. Nu har de kommit mycket längre i det här. Rent av verkar det vara så att många av de här människorna i Israel förstår att den här religionen de anser sig tillhöra eller inte tillhöra, men bara då judar ändå på något konstigt vis som de inte själva kan förklara eller begriper. Det är ju liksom som det är nu här. Men lurade verkar de ha blivit rätt så ordentligt. Rätt så ordentligt grundlurade till och med. De har exploaterats kors och tvärs in, ut, upp och ner och bak och fram. I de här sammanhangen. Mm. Det har de gjort. Mm. Men fortfarande är det gänget, alltså det finns många som tycker sig tjäna på att göra så, hålla på och hålla fast den här kulissen. Ungefär som en del tycker att det är bra att odla Hitlermyten. Mm. De har ju sin födkrok där. Fantastiskt, men det är inte så bra för alla. Det är trots allt ett enskilt intresse där på något vis. Och det verkar visa sig. Ju mer globalismen växer, desto mer global blir kommunikationen. Och det är inget plus om man ska hålla på med diktatur. Nej. Och diktaturer, det är vad det är. Men alltså, och så kommer jag, det är därför det blir lite lustigt med alla de här komiska då, att ja, nu kommer schwabben liksom. Mm. Nu ska vi ha deras klimatagenda. Ja då. Ja. Men det, är alltså, det ligger 0 sekunder analys bakom ett sånt uttalande. Det är värre än när de här ger sig på militärstrategiska överväganden. Det är liksom helt otroligt alltså. När ska man ha kärnvapen egentligen och varför? Ja. Jaha. Ja, vad ska vi säga? Herr Tingstens efterföljare, herr Tingsten redaktören, han vill själv bestämma var de primitiva känslorna just nu hör hemma. Ja. Han prisade Germania han. Mm. Ja, som sagt. Bannlyst konspiratorisk tv-kanal sänder i öppna kanalen Kremls narrativ alltså. Och det här är Dagens Nyheter, det handlar om Sweb TV då, som har sänt då i någon sån här, ja vad heter det, nu kommer jag inte ihåg vad det heter, jag postar flera gånger idag dessutom. Och ja, vad ska vi säga om det, alltså det är, ja, alltså öppna kanalen då som går för 1,5 miljon tittare. Där har man kommit in då av någon anledning. Ja. Och jag gjorde mig omaket då, snyta och höra upp sig med. Mm. Och det är bara för att jag har det jättekallt i det här rummet. Men varför snyter mig? Jag är faktiskt inte förkyld. Så. Men det blir sen jättevarmt sen i sommar. Så, men nu är det kallt och skönt. Det här med Sweb TV alltså. Och jag gjorde momakt alltså att titta på ett sånt där avsnitt då med Vilgert och den här Magnus, vad han heter. Och det där är ju liksom någonting helt udda alltså. Och man måste ju säga så här, det är ju jävligt märkligt då kan man säga, att hur kommer det sig att DN kör ut det här nu? Är inte han Peter Wolodarski på DN? Jag för mig det. Håller inte han på med agendasättande journalistik alltså? Ja. Ska det här då som han slänger upp här nu då i DN, den här artikeln då, ska det föreställas och motverkas Sweb TV då? Är det det han säger? Han vill ju göra det gällande alltså. Mm. Samtidigt som det här händer nu här i Sverige, då händer någonting annat någon annanstans. Vad händer då? Jo, då har den här filmen 2000 Muler premiär i USA igår kväll och i tisdags kväll. Mm. Mm-hmm. Och då visar sig att Fox News, de tar inte upp ett skit av det här. Nu har den här folkbildningsprojektet, alltså de här opinionsbildningsinsatserna, tagit ett steg. Alltså det snackar vi, det är en ny, det har varit spelväxling alltså. Nu handlar det inte om att beslå
de här medierna som vi hör tutar och den här jallarhornet och så här, med lögn. Det är överspelat, alla förstår det liksom. Och så. Nu handlar det istället om, vad är det man inte säger? Det är det handlar om nu. Pratar man om skuldmättnad? Pratar Andreas Jörnbäck om det? Pratar han om ackumulerad räntekostnadstillväxt? Pratar man om militärstrategi överhuvudtaget i någon någon omfattning värd namnet? Gör man det? Pratar man om atomvapnet och vad det egentligen innebär? Pratar man om atomvapnets historia? Pratar man om atomvapnets betydelse för det kalla kriget? Pratar man om atomvapnets betydelse för kärnkraften? Pratar man om de här sakerna? Varför gör man inte det för? Det är inga saker man behöver prata om. Alla vet redan allt om det där. Ja, men det är ju det här som är så konstigt. Om man börjar titta på det där så ser man, det här vet ju inte alla andra alls. Det är ju inte ens nära. Och dessutom verkar det som att det här kan ju påverka situationen diametralt. Vad konstigt. Det verkar som att någon har gjort det här precis liksom för att det ska bli den omvända effekten. Ja, och bannlyst konspiratorisk tv-kanal sänder i öppna kanalen alltså. Och ja, det här är Kremls narrativ rakt av, säger Daniel Vergara på Expo. I mars beslutar EU att stoppa alla tv-sändningar från ryska statliga tv-kanalerna RT och Sputnik eftersom det sprider desinformation och informationsmanipulering. Och man tar Twitter till exempel, så använder de samma, de här fact-checkers från en annan sån här Ericsson-beroende oligark. Jeff Bezos, Amazon, varumärket registrerat i Luxemburg, AVS är ingenting, alltså Amazon Web Services, som man hade hand om Pentagon och amerikanska underrättelsetjänstens informationshantering. Det är Ericsson. Pratar man om det här? Nej. Ja. Jaha, DN kan i alla fall avslöja nu att konspirationsteorier som överensstämmer med den ryska propagandan sänds via den konspiratoriska kanalens webb-tv. Och det gör man nu på öppna kanalen alltså. Och ja, vad ska man säga? Att det här hamnar i DN överhuvudtaget och inte tigs ihjäl, det säger vad det säger alltså. I förhållande till vad Peter Wolodarski uttryckligen har sagt. Han är alltså efterträdare till den här, Tingstens redaktör som själv vill bestämma var de primitiva känslorna hör hemma. Han vill ju forma människors känslogrundande värderingar, precis som Benito Mussolini gjorde, som vi läste upp det första vi gjorde alltså. Det är precis samma sak. Det är, här är inte jättesvårt alltså. Det är bara att jämföra vad jag säger nu och vad jag sa nyss. Sådär. Och så tänker ni efter bara sådär. Så är det ju faktiskt. Och det är ju jättekonstigt. Eller inte ett dugg konstigt alltså. Och det här är ju då. Men här var Magnus Stenlund heter han. Jag funderade på det igår när jag sett. Jag har aldrig sett ett helt klipp. Jag har inte haft. Ja, det är ju som det är bara. Och jag såg den här liran då. Forsjussan där. Och med Estonia där. Och det var ju lite. Ja, så han spårar ju fullkomligt så där. Det finns ingen djup stat eller någonting alltså, nej, men fine liksom. Ja, just inte i Sverige heller alltså, sådär. Ja, det sådär i alla fall då. Men så blev det liksom, det är lite halvjönsigt det där tycker jag med vad de håller på att snacka om. Det nivån är ju liksom, det är lite bebis. Ja, men han Stenlund där, jag fick faktiskt för mig det, han är nog inte helt obildbar i så sammanhang, men så fick jag höra i en fågelkvitter om att han hade väl varit analytiker på SCB någon gång också. Det blir ju kanske lite mindre bra helt enkelt i de här sammanhangen, och han verkar ju då föga intresserad av det här med skuldmättnad och ackumulerad räntekostnadstillväxt kan vi ju säga, och så att säga metoden bakom hur det allmänna betalningsmedlet skapas och vilka nyttotagare som finns i den ändan då så att säga.
Det där verkar inte vara hans grej riktigt. Det är ju kanske inte skitsmickrande då. Alltså det kan jag inte säga att jag tycker. Mm. Ja, det var ju lite sådär kanske. Och man sänder på här då. Och det ena gått igenom delar av sändningarna som den ryska invasionen av Ukraina i februari. Och det jag hörde på det där igår faktiskt. Och där har han ju vissa poänger, det ska jag ge honom. Och sen kan man väl säga att de militära övervägandena är väl kanske inte sådär alldeles sådär glasklar, om man säger som så. Varför gör man? Och han kanske inte kan så mycket om olika skeden då, liksom det förbekämpningsskede och så, ja, diversionsskede och förbekämpningsskede och sen någon form av genomförande av fötter på marken eller sådär. Jag vet inte om man har koll på sånt där, men det spelar roll då. Det blir ju lite konstigt i alla fall. Och den kände klimatskeptiken Lars Bern då, som ja, han tycker att det ska bli ett kärnvapenkrig hela tiden, har han tyckt så länge jag hört talas om honom då. Och han har ju då, ja, dessutom uttryckt sig om undertecknare då, er undertecknare här alltså, i olika invektiva former och sådär lite, ja, så där lite halvjönsigt då, antisemit och såna grejer. Och det känns ju liksom som att hans, men han är kanske bra på någon sån här naturfråga eller sån här miljöfråga eller något, jag vet inte. Men ja, det saknas så in i helvete med delar där, så det liknar ju ingenting, va? Och då har vi inte kommit in på det, hela det här gänget är, kan man väl säga så här, det är ju liksom inte några moralfilosofiska giganter då, om vi säger så. Då vet man ju så här, samtidigt så ser man det, eller när man ser det, då vet man ju att då är utgångspunktet för hela betraktelsen fel. Då vet man ju att det kommer ju aldrig bli snack om, och om det ändå är det egna nyttotagandet som är det primära, då tror väl fan att det ska vara ett system som är till främst för egna nyttotagandet. Det blir ju liksom helt, ja, så måste det vara alltid. Och det där är ju liksom en sån här, ja, men då, man får väl titta sen någon gång och se om de kanske har kommit någon vart i den meningen. Men har man sett det ställningstagandet, då spelar det ju andra inte så stor roll liksom. Om det så gäller då det moderna krigets beståndsdelar eller vad det gäller. Det är där någonstans måste man säga, vad är syftet med det? Ska jag tjäna på det här? Eller vad är det för någonting? Alltså, är det att vi ska bygga ett samhälle tillsammans kanske? Då måste ju faktiskt så att säga, ja, den moralfilosofiska grunden, det måste vara någon form av intellektuell emotionell orientering. Det kan inte vara filosofisk materialism som är grunden då. Och det här är ju en gammal kontrovers, och jag är inte sådär alltigenom fullt övertygad om att de här herrarna är riktigt hemma i de sockerna, helt enkelt. De verkar mest ha skit i sockerna fulla numera, helt enkelt. Inte bara i blåskåpet alltså. De verkar ha skit i ner sig totalt alltså. Och ja, SwebTV lär ska inleda om att vi är emot det här kriget och som sagt då, men utvecklar sedan vad det är som de anser om förhållandena som råder. Och ja, vad ska vi säga, Lars Bern kom militär kommentar kan vi väl skita i egentligen. Och som jag såg det, jag tyckte faktiskt att han, fan, jag kommer inte ihåg vad han heter, Magnus i alla fall, ja, nu. Och jag tycker alltså det är okej, det är ingen så klar och skarp analys, det är det ju inte, men alltså han är ju rätt, näsan åt rätt håll i alla fall. Och då kan man ju säga så här också, vad fan, de här 80%, det är rätt många procent alltså i förhållande när det gäller då så att säga paradigmskiften. Alltså 2 drar med sig 17 som blir 20, eller 2 drar med sig 17,5, eller 3 drar med sig 17 som blir 20, säger vi, och drar med sig 80 då, sådär. Ja, någon gång i tiden var det 2,7 i alla fall. Ja. Man kan sitta och bråka om det. Men i alla fall, då, alltså, jag vet inte, man måste ju acceptera att alla kan inte fatta allting på en gång. Vi kan inte ta bort alla lagar och regler på en gång. Det innebär att det måste finnas en rätt så ansenlig mängd diktat eller lagar eller förordningar eller vad man väljer att kalla det för någonting. Regler alltså, som människor har att hålla sig till i det här. Eller förhålla sig till. För att det här inte ska gå överstyr totalt alltså. Och att människor med en jättestor filosofisk, materialistisk orientering ska så att säga ta för stora fördelar i anspråk. Det kommer att bli helt galet tråkigt alltså.
det är då de här krigsherrar och annat otyg dyker upp. Och det vill ingen ha egentligen. Och då pratar han alltså globalister mot nationalister. Och det är i någon mening kanske rätt då alltså. Och ja, vad ska vi säga? Det är ju... Det beror på liksom att varför är det så då egentligen? Och därför att nu ska vi inte snacka om nationalister, för nation är alltså ett stambegrepp och där kukar det ur. Liksom. Det handlar om en konstitutionell grund av någon form som måste existera. Och det måste bygga då på antingen, i, om man ser rent filosofiska termer, ska den då bygga på blod eller jord. Alltså antingen ska det bygga på stam, ja, eller också ska det bygga på terra då, alltså jord. Ja. Sangre eller terra. Är vad det ska bygga på, det ena eller andra. Och då måste man ändå vara liksom att ja, men jorden finns ju kvar så det verkar mera bra liksom, om vi ska ha en långsiktig hållbarhet för det här så är det nog bättre. Och människorna kan ju flytta på sig också. Då, det verkar inte ens seriöst att beakta det här. Att, och göra som Israel, det är ju faktiskt bara två stycken exempel som finns i någon framträdande form i alla fall, som har försökt sig på det här med stambegreppet då. Och i det ena fallet då så gick det ju inte så bra med det där och det tyska fallet, och det andra fallet då, i Israels fall så är det någon form av teokrati, alltså egentligen en religion i botten egentligen. Det är inget, det är ingen folkstam, och det är därför man sprattlar sig in i helvete för att behålla den bilden i sinnevärlden hos många människor alltså. För all den stund den försvinner alltså, då, det finns liksom ingen sekulär religion. Vad är det för någonting? Det är ju motsatsförhållandet. Det är ju mitt emellan det liksom. Så det går inte. Och ja, sen är det ju vissa poänger då som jag tyckte igår då. Och, men det här upprätthållandet till hur man ska rädda sina egna tillgångar i haverit för det hela valutafinansiella systemet. För att det är skuldmättat. Det kanske är bättre att lägga energin lite mer på vad som faktiskt är orsaken i det här, så att man kan bidra till att alla blir, själv kan bidra till att andra blir mer lösningsorienterade i det här. Och är det så, vi måste ha tillräckligt många alltså, för att få det här paradigmskiftet. Jag har sagt det 30 gånger. Men de här tre måste bli 17, eller ta med sig 17 som ska dra med sig resten då. 20 ihop då. Ja, de här 80. Och ibland de här 80 kommer alla inte fatta allting på hur lång tid som helst alltså. Men det förhindrar inte det faktum att den här förändringen kommer i alla fall. Ja, och då måste vi göra det bästa av situationen. Vi kan inte skita i det. Och det kommer inte bli en fortsättning på vad som har varit. Det går inte heller. Alltså skuldmättnaden är ju vad den är. Tillgångarna i bankernas balansräkningen består av räntebelastade skulder. Och räntan kan inte betalas. Skulderna kommer att haverera. Antingen man vill eller inte. Det går liksom inte att komma undan. Det här. Och det spelar inte ens någon roll om man har sagt det länge och många gånger. Faktiskt. Jaha. Och ja. Daniel Vergara och Expo. Vi får väl prata med honom vad det lider i de här sammanhangen. Och öppna kanalen sprider rysk desinformation och konspirationsteorier när de sänder det här alltså. Det är en ren propagandakanal. Just de här punkterna är kärnan av Kremls talespunkter som används för att försvara kriget i Ukraina. Och jag måste ju säga så här att den som inte ser nu vad det här är för någonting. Det här är Dagens Nyheter alltså. Ja. Och vi har tagit de exempel vi har tagit så här långt i det här myset. Mm. Och förklarat bak ända till Mussolini. Ja. Så. Mm. Och här menar man alltså på fullt allvar att någon ska tro på att det här tycker Peter Wolodarski är en skitbra idé. Man kan ju säga att en stor andel av dem som kommer läsa det här kommer i vart fall inte sympatisera med det som Expo uttrycker i det här. Nej. Men frågan är om det är så banalt då att SwebTV faktiskt för fram någonting av värde då. Ja, det är ju någonting av värde. Men problemet är att det har ju Fox också gjort i det här läget.
hittills. Men kanalen som sådan tänker inte ta upp valfusket. Där går gränsen. Där går gränsen. Den går vid den enskilda nyttomaximeringens tröskel. Utanför den tänker de inte kliva. Och det tänker man inte göra på SwebTV heller uppenbarligen. Man pratar om fel saker. Han, Johan Sandvall, var väl där, va? Vad sa han då? Nu pratar vi inte om djupa staten och Investor. Vad sa Vilgert då då? Kanske ska fråga Vilgert det. Jag har någon mejl på det där faktiskt. Från Johan Sandvall. Han var alltid förr var han en trogen föreläsningsgäst över åren. Det har varit under lång tid alltså. Ja, vi får väl se vad det blir av det så långt då. Och man säger då från den här öppna kanalens sida då att vi har yttrandefrihet i det här landet. Och jag vet inte, är det så smart? Jaha, har vi? Men i det här läget, med den diskussion och den debatt som råder i förhållande till internetjättarna. Ja, allvarligt, är det någon som tror på det där? Jag menar, om så att säga staten eller statsapparaten, statsförvaltningen och så vidare stödjer en verksamhet, så är det en verksamhet som alltså underförstått förväntas stödja, inte skälpa, förstöra, ja, förminska eller vad som helst. De som delar ut stöden, är det här jävligt svårt eller? Nej. Så det blir liksom, ja, och han är visst styrelseordförande också i ja, SwebTV AB eller vad det heter då, är Lars Bern också. Jag trodde att de bara hade otur att jobba åt Investor allihopa ändå då. Men det verkar ju som att det varit bättre än så alltså. Och det ena sök Lars Bern genom SwebTV det här. Och det var ju många som tyckte jag skulle ta upp eller prata om det här. Och det är faktiskt, ja, det här är ju ganska viktigt att förstå nu. Liksom, att nu är vi i ett annat skede där. Det handlar inte längre liksom att hitta på att de ljuger om det ena eller det andra. Så sen, det handlar om numera att det, och därför jag säger så här, Hans Stenlund där, han har ju inte någon så där jättebra analys, men han är ju rätt åt håll med näsan i alla fall, va. Men nu är inte problemet det längre, utan nu är det problemet vad man inte tar upp i det här. Och jag menar, Vilgert har jobbat på Ericsson alltså. Punkt. Slut. Det är bara så. Han måste ha tillräckligt med kontakter för att snoka fram något där. Helt säkert. Ja. Nej. Vad var han sa? Att man kan inte göra så helt enkelt. Och för övrigt så skiter han alltid. Han bryr sig om tittarsiffror, sägs det då. Enligt andra initierade i sammanhanget. Som har pratat med honom om det här. Varför det ser ut som det gör. Sen kan det ju vara teater. Det vet inte vi. Nej. Men hur som helst, det här har vi inte, det här är precis i början på det här just nu alltså, så det här kommer ju komma massor om naturligtvis. Och det här har vi då tacksamt nog fått upp ganska stort på en gång, och i ljuset av att det ser ut som det gör nu i vår omvärld, så kan man ju säga att här kommer ju lite som på beställning då, kan man säga sådär. Och i Kina har man det här sociala kontrollsystemet. Sådär då. Och det är ju så att de kineserna ska vakna till det. Och i den mån det inte är bra, så då kommer ju de att säga ifrån, va. Och det är det sista som Peking vill ha, är social oro i det här. Och man kommer släppa på det här när man är säker på att den djupa staten i Kina inte har tillräckligt med kraft och understöd utifrån från den djupa staten i USA till exempel. Det är så också. Ja. Och det är alltså vad man inte säger som är den stora frågan i det här folkbildningsprojektet nu inom ramen för den stingoperationen som är. Och det är sting här också alltså. Det är, så bara är tydlig med den saken alltså. Det är inte så att det inte finns planerat vad som ska hända. Det är inte det. Och det är därför jag tar upp det här med, ja,
den här Persson Bramstorp historien alltså. Vad det nu blir av det här. Mm, det återstår ju att se, men alla har ju sett att det rör sig mycket militärmaterial längs vägar och såna här grejer. Och som sagt, ett medlemskap i NATO skulle ju skapa en möjlighet att ta hit hur mycket militär som helst. Under fanerna av att Ryssland bullrar och tänker anfalla helt enkelt. Mm. Och när väl militären är här, då vet man ju aldrig vad som kan hända i USA. Med valfusk och annat. Mm. Och nu räcker ju de här swing statesen till då. Det var det ord jag inte fick fram förra gången förresten. Ja. Nu, ja så att säga. Nu räcker det till. För att vända det där valet. Mm. Och då undrar man, hur var det i resten av delstaterna då? Var det någon valfusk där? Ja, jag vet inte. Det kanske det var. Jaha, kan det vara på så vis att det finns ytterligare parter inblandade, sådana här som kanske styr telekrigföringen, för man ska ju inte heller glömma att Vladimir Putin har sagt att förrädare ska dö, och det handlar om USAs uttalande om att vi hjälper inte Ukraina att döda generaler, och Vladimir Putin sa ju det, att förrädare ska dö. Och han måste ju också rensa den djupa staten. Och i hans fall kan vi säga att åtminstone sen Mannerheims dagar till exempel. Jag tänkte säga Gushin först U-137. Men det har ju funnits genom historien ett och annat militärt exempel på människor som har spelat lite dubbelt inom de sovjetiska eller ryska krigsmakterna. Det kan man ju säga. Hur säkert som helst faktiskt. Utan att darra det minsta på manschetten. Mm, det kan man säga. Ja. Och det är ju naturligtvis så att det är ju ingenting som har bara försvunnit så där. Även om det är så stenhård diktatur och såna grejer som vi får lära oss. Både i Kina och i Ryssland för all del. Och så. Mm. Den svenska företagsnärvaron är det minst inte och heller att ta miste på. Nej, det är det inte. Mm. Hur kommer det där sig egentligen? Finns det någon liksom... Är det som dörrarna mellan generalstaben och krigsmaterielindustrin? Som någon general uttryckt 10 miljoner gånger vid middagsbordet. Mm. Kan det vara så? Det kan vara så faktiskt. Ja, ja. Ukraina sänkte det ryska flaggskeppet Moskva och nu har de alltså satt en annan i brand, och säger man sådär. Men som sagt, vi är inte riktigt säkra på det där. I den meningen. Men tack vare information från USA enligt amerikanska medier. Blinken, han är inte riktigt lika pigg på det där alltså. Samtidigt dementerar USAs försvarsdepartement Pentagon då, de här som har AVS då, eller har haft AVS i alla fall, jag vet inte, de har det nu längre. Men alltså Amazon Web Services och tillsammans med Ericsson då. De demonstrerar med uppgiften om att USA har hjälpt Ukraina att döda ryska generaler med hjälp av underrättelser. Och det behöver man ju inte, han behöver ju inte ljuga för att vara liksom sanningsedlig här i den delen då. Så det gör han ju faktiskt inte. Och ja, det kan ju vara en tredje part inblandad i det här då, som sagt, som kontrollerar telekrigföringen. Men just nu är det ju som sagt, det är amerikanska justitiedepartementet som står för den kontrollen. Och då blir ju situationen en lite annorlunda än vad den kanske kunde uppfattas som från början. Men det här kunde man ju inte gå ut med i otid, så att säga. Det går som farmor sa, då, det går ganska, det går väldigt många barn på, fattiga barn på Londons gator på grund av att deras föräldrar inte spelade trumf i tid. Och hon avsåg då när man spelade bridge om pengar, alltså det var så. Mm. Så det gjorde man förr i tiden också. Och ja... Ukraina säger att runt 12 ryska generaler har dödats på slagfältet under kriget. Alltså det ska möjligtvis gjort tack vare underrättelseuppgifter från USA enligt anonyma källor. Ja, med insyn som har pratat med New York Times, alltså Salzbergers. Och som sagt, det, ja, man får ta det för vad det är. Som, sådär. Och det är klart att det, om det nu är militärer då som har då levt under förespeglingen av att de har varit alltså moraliskt föredömliga, så har de naturligtvis sålt sig då och så vidare. Och därför har de förespeglats att vara extra föredömliga naturligtvis. Så då kanske de känner att det är lika bra att, så att säga, göra på det sättet som... Ja, och kan de hedra sin familj som det sista de gör då? Naturligtvis är det ju lätt överenskommelse då.
helt enkelt alltså. Det ska man ju inte heller helt bortse från, den möjligheten att det är win-win för alla parter helt enkelt. Inte en massa pinsamma rättegångar i vad som ändå måste komma. Och en, ja, förmodligen en dödsdom i alla fall då. Ja, och då får man helt enkelt dö med galonerna på istället för att någon sprättar bort dem och man skjuts mot en stenvägg liksom. Jag tror att det kan nog vara en hel... Alla kan inte hålla på som Xi Jinping. Det går inte. Det tror inte jag. Ja, det är lite sådär speciellt får man nog säga. Ja. Och John Kirby, han säger att de var inte inblandade i Ukrainas beslut att slå till mot skeppet alltså. Eller operationen som de utförde. Vi har ingen tidigare kunskap om Ukrainas avsikt att sikta in sig på skeppet, säger han. Nej, just det. Det är ju det. Det nästan krävs att det är någonting som... Det är en ytterligare part inblandad i det här minst då alltså. Ja. Så kan det vara, ja. Den amerikanska regeringen har enligt tidningskällor velat hålla mycket information kring underrättelsetjänsterna hemliga då uppgifterna befaras ses som en eskalering och en provokation mot Rysslands president Vladimir Putin. Ja, vad ska vi säga egentligen? Att det är fantastiskt kanske. Ja, och så har vi det här valfusket då med de här alla åsnorna då. Och Arizonas justitieminister släppte Maricopa County 2020 interimsrapporten där. Och individer ska åtalas för valfusk i det här. Och då är det ju så att den här utredningen visar ju en massa saker och massa fusk och så vidare. Men den förbeser helt och hållet allt det här som den här filmen visar. 2000 mulåsnor alltså. Vad konstigt. Det verkar som att även den här granskningsdelen i Maricopa då och Arizona är liksom lite kontaminerad av moralisk tvivelaktighet. Kan man uttrycka det så? Mm, det är bra ju. Ja. Det kan man ju säga, ja, som sagt, det här ska ju ställas till botten. Så många som tror att de är med på rätt tåg här kan komma nog bli lite glatt överraskade. Eller kanske inte så glatt överraskade. De tycker att de har bara gjort små glidningar när det kommer visa sig att de har inte bara gjort små glidningar. De har gjort, ja, hur som helst, den här utredningsgubben då, eller vad man säger, åklagargubben då, Mark Brnovich. Han twittrar, vi kan rapportera att det finns problematiska systemomfattande problem som är relaterade till tidig valsedelhantering och verifiering. Och det här blir ju ganska, det är ju ändå ganska obetydliga poster han tar upp det här. Och det här blir ju sammantaget enorma volymer röster. Ja, att de maskar lite här och var då. Och det försöker de ju göra, för de vet ju att de har fuskat på, så som vi sa från början, de har fuskat på alla upptänkliga och några tillsätt alltså. Som man inte har kunnat tänka på att räkna ut. Det är ju så, va? Och Joe Biden, han säger ju som sagt att alltså, han har den största valfuskorganisationen i mänsklighetshistoria bakom sig det här. Det är ingen snack. Han ljuger inte, så han säger det rakt ut ju. Så det är liksom som det är. Och det här kommer nu upp. Och för att få fart på det här, ja, då finns Elon Musk och Twitter. Nu är det skitnödigt värre. Jag kan säga att det rinner ur sockerna nu. Över kanterna, helt enkelt. Jaha, och Japan är ju en del i det här som vi var inne på, Benito Mussolini. Och i kombination med Adolf Hitler som axelmakt. Och det är egentligen så, nu börjar man ju snacka om kärnvapen igen här. Och Japan var ju förskonat från väldigt stora delar av det här med Nürnberg. Och Shinzo Abes verksamhet överhuvudtaget. Alltså, han åker ju runt där på Taiwan och försöker då som någon form av emissarie för västerländsk liberalism och så vidare. Så, men det här är ju liksom
den amerikanska försvarsministern här, Lord Austin, han nämnde Kinas pågående tvång i öst och Sydkinesiska havet då. Sydkinesiska sjön heter det väl ändå på svenska då. Och vilket betonar då vikten av samarbete mellan USA och Japan för att avskräcka alltså. Och som sagt, vad hände där egentligen vid Hiroshima och Nagasaki? Vilken roll spelade det för kalla kriget? Hur kom det sig att Hirohito-familjen fick de här serafimerordnarna av Sverige? Vad hade man gjort för betydande insatser för det svenska samhället? Ja, det kan man fråga sig. Och den första västerländska diplomaten där 1907, och vem var där då? Skrev brev då 1906 där, och då var han då Christian Kirkeland. Och här kommer den här frågan med atombomberna upp igen. Vänta här nu, var inte han i Japan där förresten då, och så vidare. Det var konstigt. Och Kirkeland, han visste ju uppenbarligen om det här med kärnklyvning redan, och han sa att han kunde utvinna mer energi ur ett kilo uran än man kunde göra ur 100 000 kilo kol. Hur kunde han veta det liksom? Ja, och den här avhandlingen, den kom ju aldrig hem. Nej, vad tog den vägen då? Ja, och han och Wallenberg, och det var det en till där också. Ja. Startade någon firma i Norge. Han är Ide, vad heter han? Vad heter firman då? Och den firman de startade var, man låg bakom ett fredspris eller vad? Var det så? Ja. Norsk Hydro var det, just det. Norsk Hydro var det. Ja, så var det. Han tillverkade aluminiumoxid. Och sålde man den någonstans? Han sålde den till Tyskland, ja, för att öka sprängkraften i bomber. Mm. Ja, just det, gjorde man tungvatten också. Ja, just det, det är en massa såna här grejer. Man verkar sitta ihop alltihop där. Mm. Och nu verkar det komma ihop igen av en jävla konstig anledning. Undrar vad det kan bero på. Jag vet inte, är det någon som har någon idé alltså? Ja. Mm. Vissa högerpolitiker i Japan är angelägna att öppna offentliga diskussioner om kärnvapen och ställer dem på likvärdig fot med konventionella vapen, tillhör då, eller säger man då från japansk sida. Och i det här avseendet bryter Japan igenom de gamla no-go-zonen som kräver noggrann granskning. Och ja, vad ska man säga? Det är väl dags att japanerna gör upp med sin historia också i det här. Det är ju precis som Sverige. Det är liksom en myt, en legend, en saga, en stor jävla fet lögn är vad det är. Som är friserad för att rädda de här enskilda vinstmaximeringsintressernas roll i den geopolitiska utvecklingen. Mm. Fantastiskt. Jaha, och Durham-rapporten, den är också en del i det här naturligtvis. Och Sassman kommer att ställas inför rätta den 16 maj för att ha ljugit för FBI när han sa att han inte kom med informationen för en klients räkning alltså. Och ja, det är 3 dussin dokument som Hillary Clinton-kampanjen och andra försöker hålla borta från specialjurist eller från Durham då, skulle hjälpa till att bevisa att fallet mot den före detta Clinton-kampanjadvokat håller streck då. Det, jag sa han den 4:e då häromdagen. I förrgår. Och dokumenten delas in i 2 kategorier. 30 e-postmeddelanden som skickas till eller från Fusion GPS-operatörer. 8 utbytes mellan Rodney Joff, en teknikchef som representerade av advokaten, och Fusions teknikexpert Laura Sego. E-postmeddelarna och deras bilagor skulle ge ett viktigt sammanhang om Fusions roll i vitboken som Michael Sassman, ex-Clinton-advokaten, tog till FBI för sina klienters räkning. Kampanjen och Joffe sa åklagaren Jonathan Algor till domstolen under en utfrågning i Washington alltså häromdagen. Och ja, inuti tidningen fanns anklagelser om dåvarande kandidat Donald Trumps verksamhet och en rysk bank, och hade en hemlig backchannel där påstående om som CIA senare framställt vara tekniskt osannolika alltså. Och det här är ju liksom så mycket, inte mycket att snacka om. Det finns allting där också, precis som det gör i den här 2000 mulåsner alltså. Det är
metadata insamlat på alla telefonerna, vilka telefoner som har varit i kontakt med de här, hur de har rört sig, vilka tidpunkter, vad som har pratats om i de där telefonerna och så vidare och så vidare och så vidare. Och de är då inspelade hela tiden också, liksom, ja, mycket, eller åtminstone lika bra som fiskögat när han månglar på det här på Gulnara Karimova då. Mm. Och dessutom är det ju samma firma som ligger i botten. Ja, så det är, och så vill man, de vill ju skydda sig då och säga att det här är liksom är, ja, en advokat-klientrelation som måste skyddas då. Det går helt åt helvete alltså. Rakt av. Det går lika dåligt som det har gjort med det här valfusket. Det tar bara längre tid, för det är mycket mer och mycket större och folk har dåligt tålamod och det är så, och så vidare och så vidare. Och det är bra. Och det, i mitt fall kan jag säga att det är nyttigt för mig att inte skena sådär. Lära sig vikten av tålamod. Jag var en mycket otålig människa en gång i tiden alltså. Extremt otålig alltså. Var jag. Och det var inget plus i något som helst sammanhang faktiskt. Och ja, Astrid Lindgren jobbade för svensk underrättelsetjänst, men det tror jag alla har klart för sig. En sak som är lite intressant här och man ska kanske tänka lite på, när Harry Söderman, Revolver Harry, född 1902, 24 augusti i Hedvig eller några församling, det är, han var lite så här, ja, vad ska man säga, idol för Leif GW för övrigt då. Han dog den 16 mars 56 i Tanger då i Marocko. Det var en svensk ingenjör, ämbetsman och kriminaltekniker. Han var föreståndare och överdirektör för statens kriminaltekniska anstalt då, SKA 39-53, och han var även med och byggde upp en norsk poliskår i Sverige under senare delen av världskriget, alltså under den här tyska ockupationen alltså. Mm. Ja, vad ska man säga om det? Det låter ju som det skulle kunna innehålla en del faktiskt. Och det är kanske bra att tänka lite på det och snoka lite i. Kan det vara. Det är ett imperativ alltså. Ja, ja, ja. Jaha, och i... ja, det här Assors stad i Mariupol. Vad gör de där barnen där inne? Hur kom de dit liksom? Tänkte föräldrarna, det här är ett bra ställe. Där ska de skjuta på, så vi går in där med barnen. Eller vi går in där med barnen och gömmer oss i skyddsrummen. Så slutar de att skjuta. Eller hur tänker man? Vem tar med sig sina barn in i ett ställe? Sånt ställe? Ja, det är ingen som gör. Alltså, utan det är, de är insläpade där, ungarna, av en eller annan. Om föräldrarna är med eller inte, ja. Det kanske är så. Eller kanske inte är så. Eller ungarna borta från början eller? Ja, vi vet ju inte. Vi lär få se alltså. Jaha, och ny presstalesperson i Vita huset alltså ger många en röst då, säger Jens Saki. Och vi kan säga någonting annat också. Det här är alltså, nu kommer de politiska kraven både på färgade och på HBQT-människor att skärpas högst avsevärt alltså. Högst avsevärt. Nu vill det verkligen till att inte göra bort sig alltså för att göra förmån till indelningar. För då kommer det bli ett jävla liv alltså. Så nu gäller det för alla andra som inte är valda här nu att vara kritiska och bli mer uppriktiga i det här och inte så att säga spela för egen vinnings skull. Märker ni nu hur det här faktiskt sammanfaller alltihopa? Samtidigt som vi får den här spelväxlingen i utvecklingsförloppet med Jallarhornet eller Katlaluren eller Bolån eller vad vi nu ska kalla den här för. Mm. Så händer såna här grejer. Byter med presstalesman här nu helt plötsligt. Och så byter man fokus också. Ny presstalesperson i alla fall. Ge många en röst, säger då Jens Saki då. Karin Jean-Pierre kommer att efterträda Jens Saki som Vita husets presstalesperson. Det meddelade Joe Biden på torsdagen, rapporterar amerikanska medier. Saki själv påpekar att Jean-Pierre kommer att bli historisk som både den första svarta och första öppna HBQT-personen på posten. Representationen spelar roll. Hon kommer att ge många en röst, men också få många att
drömma stort om vad som är möjligt, säger Saki enligt AP, alltså Associated Press. Mm. Men det är inte allt alltså. Nu kan inte hon anföra liksom att, för det kommer ju alltid annars, om man sätter dit någon som är färgad, då kommer ju rasistkortet direkt om någon säger emot då. Och säger hon då att det där är misogynt nu, liksom att säga sådär. Då kan man ge sig fan på vilka det är som måste ställa sig upp. Mm. Det är någon som har tänkt till. Helt säkert. Och tidsanpassningen är ju vad den är alltså. Ja, och som sagt, det här med öppna kanalen över 100 eller 1 miljon hushåll i Stockholmsregionen alltså. Och man ska tänka nu alltså, samtidigt som det här då sker i USA med Fox News och 2000 murlåsningar alltså. Det är vad man väljer att inte berätta om som är frågan. Alltså den här Magnus har näsan åt rätt håll, sen är det ju lite liksom svajigt i andra ändar då. Sådär. Mm. Så, Bern och Vilger får stå där de står helt enkelt. Ja, ja. Här kommer någonting vackert alltså. Ja, det här är helt otroligt alltså faktiskt. Och nu så är det så här att det här måste man sköta snyggt. Det går inte vägen annars alltså. Och ja, det är ju som det är nu för svensk vidkommande det här. Och det är så att det ligger faktiskt ett skimmer över Investors dagar nu. Alltså ungefär som man sa då att det gjorde över Gustavs dagar en gång i tiden. Det gällde Gustav den tredje. Och den typen av skimmer här handlar om, det är det intellektuella, emotionella, löjets jävla skimmer alltså som ligger över här. Nu liknar det tamme fan ingenting alltså. Och nu är det helt jävla färdigsnackat om de pandemineurotiska grunderna i det här alltså. Man har ställt till det alltså. Big time alltså. Svenska tjänstemän med goda kontakter på WHO, alltså Tedros, ja, var drivande i Anders Tegnells tilltänkta uppdrag som vaccinrådgivare till saken hör nu. Det här är ett spel man är tvingad till att göra. Man skrattar inte alls alltså. Mm. När planerna stoppades så försökte de påverka processen genom direktkontakter med WHOs högsta chef, visar SVTs granskning. Ja, måste sköta det snyggt. Det går inte vägen annars. Det blir panik här alltså. Jag kallades till generaldirektören idag. Tyvärr bad han mig frysa alla rekryteringsprocesser. Jag var rädd att det skulle hända. Nu måste vi vänta in hans instruktioner. Anders N. Om du ska göra något så be om ursäkt till Tedros. Så skriver Ann Lindstrand, chef för vaccinprogrammen på Världshälsoorganisationen WHO i ett mejl den 10 mars i år. Mottagare är Anders Nordström, ambassadör för global hälsa på Utrikesdepartementet samt Anders Tegnell. Tonen i mejlet berodde på att Folkhälsomyndigheten dagen innan hade skickat ett pressmeddelande om att statsepidemiologen skulle börja jobba som vaccinrådgivare på WHO. Nyheten spreds av medier över hela världen också. Den läcktes på ett påpassligt och duktigt gjort sätt. Alltså. Mm. Men det blev aldrig något uppdrag på WHO. Den 20 april tog historien en tvärvändning alltså. När det stod klart att organisationen sagt nej till Anders Tegnell trots att Sverige skulle stå för hans lön. Svenska Dagbladet har tidigare kunnat avslöja att det aldrig fanns något färdigt jobb åt Tegnell och att WHO var missnöjt med Sveriges hantering av ärendet. Nu kan SvD avslöja att fler detaljer om fallet samt bekräfta varför den här processen stoppades. Interna mejl visar att två svenska tjänstemän var pådrivande i processen att ordna ett internationellt uppdrag för Tegnell. Dokumentet visar också att en tjänsteman på regeringskansliet genom direktkontakt med WHOs högsta chef, generaldirektör Tedros, Umeåsaxen eller internt kallad för Tjänar Jesus. För om man tar då hans mellannamn, det här Gebreyesus. Ja, det är Gebre då, det betyder tjänare och Jesus betyder Jesus, så han heter tjänare Jesus då, lite sådär göteborgskt, konstigt, lustigt helt enkelt, så. Men han har ju gått på Umeå alltså, så det är det. Ja, försöker lösa bråket som uppstod efter Folkhälsomyndighetens pressmeddelande den 10 mars
när Ann Lindstrand skickade mejlet om att det uppstod problem hade kampanjarbetet med Tegnells förflyttning kommit långt. Lindstrand hade nyckelroll i processen. Hon är gammal kollega till Anders Tegnell och sedan 2018 tjänstledde från Folkhälsomyndigheten. Och vad ska vi säga? Det är ju liksom en jävligt snäv krets alltså. Och ja, och som sagt, hon är tjänstledig sedan 2018 alltså för att jobba med vaccinfrågor på WHO. Både hon och Anders Nordström som var tillförordnad generaldirektör för WHO 2006-2007 och därefter generaldirektör för SIDA, hedliga stället alltså, i två år. Det är helt makalöst det här alltså. Hade sedan en tid tillbaka varit i kontakt med olika personer på WHO för att försöka få till ett uppdrag för Anders Tegnell som helt enkelt måste bort från det han höll på med, för det här kommer ta hus i helvete alltså. Inom en ny internationell vaccingrupp. Gruppen var ett samarbete mellan WHO, UNICEF och vaccinnätverket Gavi och skulle arbeta med att öka vaccinationsgraden i fattiga länder, det vill säga NASA-vacciner helt enkelt. Ja, och finansiera det genom till exempel IMF och så vidare. Formen för uppdraget var sekondering, alltså det man har som ett, man kallar det för ett parallelluppdrag eller vad man ska säga, sidoakkreditering brukar man säga i, när det gäller till exempel attachéer då till exempel. Man kan ha, vad man är försvarsattaché i Köpenhamn, kan man vara sidoakkrediterad i Bern till exempel och i Schweiz. Det har det varit förr då. Så där. Det är lite sådär. Om man ska ha konstiga grejer gjorda helt enkelt, så gör man så. Ja, det är liksom, ja, det är Stockholmsbyråkratiskt värre helt enkelt. Ja, och formen för uppdraget alltså var alltså sekundering, vilket i det här fallet skulle innebära att personen lånas ut från Folkhälsomyndigheten och att Sverige står för lönen då. I början av mars hade Susanna Jakab, en biträdande generaldirektör på WHO, gett grönt ljus för en sekundering. Men bedömningen var att även WHOs allra högsta chef, generaldirektör Tedros Ghebreyesus, skulle behöva säga ja. Alltså, mejlen visar att Ann Lindström, Anders Nordström och Anders Tegnell själv ville skynda på processen. I mejlväxlingen används uttryck som as soon as possible, immediate quick action och proceed rapidly. Hemsk dag alltså. Mm, men vill ändå kolla vad vi är. Även om jag kan göra mer för att få fart på det, skriver Tegnell exempelvis ett mejl 24 februari. Han har bråttom från platsen alltså då. Samma dag som Ryssland invaderade Ukraina alltså. Ja. WHO får veta att Anders Nordström planerar att få in Tegnell i den nya arbetsgruppen genom UNICEF istället. Om inte WHO-vägen fungerar. För att ytterligare snabba på arbetet försöker de två svenskarna också ordna en tjänst åt honom inom WHOs nätverk för övervakning av smittoutbrott. God Arn, eftersom den processen bedöms gå snabbare i planen att Anders Tegnell ska först börja där och sen flytta över till uppdraget som vaccinrådgivare så fort det är möjligt enligt mejlen. Vi ska jobba på att få på en sekundering från Sverige. Men ett Go-On-kontrakt hjälper oss framåt, skriver Ann Lindström till Go-On. Ja, även för Go-On-tjänsten skulle Sverige stå för lönen, visar mejlen. Det är alltså bråttom att få bort Tegnell ifrån Folkhälsomyndigheten alltså vid den här tiden. Även för Go-On-tjänsten skulle Sverige stå för lönen alltså. Då. Och även... Eller så här, av mejlväxlingen framgår det inte varför personerna ville att Anders Tegnell så snabbt skulle lämna Folkhälsomyndigheten. Nej, just det, det framgår inte riktigt, nej. En arbetsplats där han haft nyckelroll sedan den bildades 2014, det verkar som det är något på G liksom sådär. Så som inte passar honom helt enkelt på något vis. Som i förlängningen inte skulle passa dem heller kanske då. Men man vet ju inte riktigt hur det fungerar. Mm. Och ja... I intervjuer har han istället påstått att det var WHO som försökte skynda på rekryteringsprocessen och att WHOs nej berodde på interna misstag inom WHO. Ja. Inget av påståendena stöds av mejlen som SvD tagit del om. De visar istället att Ann Lindström och Anders Nordström mer eller mindre försökte skräddarsy uppdragets villkor för Anders Tegnell vad gäller Go-On. De skickade bland annat förslag till arbetsbeskrivning på Go-On som... Det ber honom att titta på
Anders Nordström frågar hur länge han vill ha tjänsten. Gärna 2 år, svarar Tegnell. Alltså, jag skrev ihop en arbetsbeskrivning där du kan få ta uppgifter utanför bara datasfären. Alltså, ja, som vi först diskuterade. Ja. Något du vill ändra på, okej, med dig, skriver han Lindström. Som sagt, bara bra. Du vet att jag gillar att flera bollar i luften, svarar Tegnell då. Samtidigt skriver Anders Nordström 25 februari till chefer på Goan att så vitt jag förstår kommer ni engagera Anders först och ASAP genom Goan-mekanismen och sedan fortsätta med sekunderingskontrakt. Svaret är bejakande för Goan med tillägget att sekunderingen är mer en formell process som kan bli lång. Ja, med flera år faktiskt, och 3 stycken. Den 2 mars skriver Anders Tegnell att han, efter att ha diskuterat med generaldirektören Karin Tegmark Wisell, kommit överens om att börja på gården 14 mars. Han skulle egentligen vilja starta ännu tidigare, skriver han, men det visar sig inte vara möjligt då. Och en vecka senare, 9 mars, publicerar Folkhälsomyndigheten pressmeddelandet som kommer att få långtgående konsekvenser under rubriken Anders Tegnell till internationellt vaccinuppdrag. Står det att epidemiologen heter det, ska sluta den 14 mars för att arbeta för WHO i Genève. Och ja, vem vet, han kanske inte vill ha kvar i Sverige av någon anledning. Det står ingenting om att formerna kring jobbet inte är helt klara än och att inget kontrakt är påskriven. Det står inte heller att Sverige ska stå för Tegnells lön och att de tilltänkta jobbet till stor del är ett resultat av ett intensivt kampanjarbete från svenska tjänstemän. Nyheten om statsepidemiologens nya jobb får stor spridning. Svenska medier rapporterar om att Anders Tegnell fått ett toppjobb på WHO. På sociala medier skriver debattörer och politiker gratulationer till honom då. Och då kan man säga så att där märker man ut då rätt många i det här. Alltså sådana här saker vid sådana här tillfällen, där kan man säga att det finns en opinionsbildningsmässig kontamineringsrisk alltså. Att skriva grattis i sådana sammanhang, det har en viss anstrykning av att man sympatiserar rätt hårt med den djupa staten faktiskt. Och möjligtvis är just den hela den här soppan vi beskriver nu någonting som är till för att exponera det här. Vad sa kineserna? Sverige skulle bli ett svart hål i frågan om den här pandemin. Ja, det ser fan inte bättre ut alltså. Det är Tedros högst upp och så har det här gänget också. Och sen betedde vi som vi gjorde i förhållande till alla andra. Och det vet hela världen. Det var världens diskussion kring det där. Hela världen kommer att minnas det. Ja. Ja, grattis Anders Tegnell till ett nytt uppdrag. Viktigt uppdrag inom WHO för att stärka tillgången till vaccin mot covid-19 och bidra till en jämlik fördelning av vaccin globalt, skriver till exempel socialminister Lena Hallengren. Tack, ja. Detta trots att WHO alltså inte spikat det nya uppdraget, vilket regeringskansliet borde ha känt till eftersom de godkände sekunderingarna. De har ju liksom diplomatpass de här då. Ja. Anders Tegnell, det är ju lite sådär kanske. Jag vet inte. Lite halvlöjligt nästan. Så. Anders Tegnell får också många gratulationer för till sin jobbmail. Avsändare är bland annat olika smittskyddsläkare i regionerna. Det finns en hel del läkare som kommer finna sig själv stående på helt fel ställe i historien vad det lider alltså. Och det beror på att de har samma moralfilosofiska orientering som till exempel, ja, ska vi säga Benito Mussolini då, för att ta det i början idag på myset, till exempel. Statsepidemiologen Johan Giesecke och privatpersoner då. Men bakom kulisserna har pressmeddelandet fått oväntade konsekvenser. På WHOs högkvarter är chefer upprörda över att Sverige har agerat som man har gjort då. Och över att Folkhälsomyndigheten har påstått att Anders Tegnell förflyttning är klar innan WHO har blivit färdig med den interna beslutsgången, visar mejlen då. Och som sagt, det kan inte vara så där skitsvårt att fatta att i den här svängen när det gäller den här pandemin och WHOs roll inom ramen för FN, så gäller det att snabbt som fan lägga rabarber på
Umeå Tedros och svårigheten i att hitta hållhakar och grejer på någon som heter tjänar Jesus i efternamn. Det kan inte vara precis omöjligt alltså att göra. Det kan inte vara så stora svårigheter. Det måste vara små helt enkelt, de svårigheterna. Så, ja. Ja, nu ändrar mejlväxlingen karaktär alltså. Ja. Det där är konstigt alltså. Tidigare var meddelanden mellan personerna som arbetat för Anders Tegnells nya uppdrag uppmuntrande och optimistiska. På WHO uppstår förvirring när personalen får syn på de svenska pressmeddelandena. Det här ser inte korrekt ut. Det är en översättning, men det ser ut som att Tegnell ska börja på en tjänst och lämna sitt uppdrag i Sverige, skriver en WHO-chef i ett mejl. En annan WHO-chef lägger in en kommentar i mejltråden. Svenskarna har skickat ett pressmeddelande om Tegnell och det är troligen därifrån medierapporteringen och förmodligen förvirringen kommer då. Och jag flaggar för det här för er så ni kan privata upp det här med era kollegor i den svenska regeringen och om att skicka ut sådana här pressmeddelanden. Ja, Ann Lindström informerar Anders Tegnell och Anders Nordström om utvecklingen. Hon skriver flera brådskade mejl till sina gamla kollegor på Folkhälsomyndigheten 10 mars. Dagen efter att pressmeddelandet publiceras. Snälla, agera snabbt, skriver hon. I ett av de här många mejlen den dagen. Alltså. Tedros och andra i seniora ledarskapet. Inte leadership. Seniora ledarskapet ska det vara. Ja, i tagna på sängen. Vi fick skriva talking points. Bara det liksom. Att den här donnan då. Ann Lindstrand då. Sitter och skriver talking points. Till Tedros presskonferens alltså. Men inga frågor kom lyckligtvis. Ja. Ja, ni ser ju liksom. Jag hoppas att detta inte krånglar till för secondment-processen alltså. Ja, vi måste sköta det här snyggt, annars går det inte vägen alltså. Snälla Christer Jansson, detta. Folkhälsomyndighetens presschef, alltså. Redaktionens anmärkning alltså. Inga fler intervjuer. Secondment kan falla om det här sprids mer. Ja, ta bort meddelandet omedelbart. Anders har inget påskrivet kontrakt ännu. Ja, okej. Okay. Hon skriver också att hon kallat sitt särskilt möte med WHOs två högsta chefer. Det är Umeå Tedros då och Susanna Jaka på grund av pressmeddelandet. Där sa WHOs generaldirektör att han ville frysa alla rekryteringsprocesser inklusive Goan, skriver hon då. Ann Lindstrand ber Anders Nordström som jobbade flera år inom WHOs troppskikt att personligen vända sig till Tedros, ja, tjäna Jesus alltså, för att försöka rädda situationen. Jag har testat Tedros och bett om ursäkt, skriver Anders Nordström till Anders Tegnell och Ann Lindström den 10 mars. Prata med Ann, hon lät rätt negativ till att det här kommer att lösa sig. Vad tror du? Skriver Anders Tegnell till Nordström som svarar. Och också tyvärr tveksam, Tedros är knepig ibland. Ja, om vi inte var fullkomlig idiot då bland de som bekämpar den djupa staten så har man ju snott Tedros för länge sedan. Och han kommer ju från Etiopien och det är där man har satt till det här naturligtvis. De har ju satt press på honom från det hållet, givetvis. Om Tedros har fingrarna i Sverige, de kunde inte skita någonting mer skulle jag säga. För det har han liksom. Ja. Ja, men är det inte Lacho? När det här kommer i Svenska Dagbladet, då vet vi så här att ja, det är intellektuellt dött det här ämnet nu alltså. Kraftigt intellektuellt dött dessutom. Ja, Ann Lindström skriver att vi hos pressavdelning vill att Folkhälsomyndigheten tar bort pressmeddelandet alltså. Ja. Men presschefen Christer Jansson svarar att han rådfrågat WHO som uppmanat honom att inte ta bort texten eftersom det skulle kunna leda till ytterligare uppmärksamhet. De vill inte ha någon uppmärksamhet längre alltså. Nej, nej, nej. Blir möjligen ännu mer förvirrad, skriver Anders Tegnell som svar. Ja, några dagar senare förbättras läget väsentligt. Vice WHO-chefen Susanna Jakob skriver den 14 mars att WHO är beredd att fortsätta jobba för en sekundering där WHO-reglerna följs, men då måste Goan uppdraget släppas, alltså uppdraget som ordnas fram för att skynda på Tegnells avsked och Folkmyndigheten, meddelar hon. Hoppfullt, men det är fortfarande en lång väg alltså och en stor administrativ process. Och ja, vad ska vi säga? Det här går ju vidare. Det här är en lång historia och det är ju fantastiskt att få se det här i svenska medier. Och det här sker alltså samtidigt nu då som vi ser det här utspelas i USA. Vi ser det här utspelas med Dagens Nyheter och Swab TV.
och så vidare i det här. Det är fantastiskt. Faktiskt. Det är helt otroligt bra. Ja, och vad kan man säga? Sverige har blivit narkotikanavet i Norden. Det är en mycket speciell grej. Och då kan man säga så här, i anledning av den artikeln kan man ju säga att Tullverket, det svenska Tullverket får ju sitt där i den delen. Det är ju bara att konstatera det. Det här händer ju inte utan Tullverkets medverkan då. Givetvis inte. Det finns ju inte på en karta. Det har man ju vetat länge. Varför har inte hänt något? Varför har inte någon gjort något? Nu har ju folk på Tullverket sagt då uttryckligen så här som jag har hört då, att det är lätt att överskatta alltså tullkriminalens underrättelsetjänst. Mycket lätt alltså. Mycket, mycket lätt. Mm. Deras insatser är som den är. Alltså. Ja. Någon högchef har till och med sagt saker som att jag har lön för att vara här alltså. Men ska jag göra någonting då måste jag ha mer betalt. Ja. Det är på högre nivå, det har sagts. Det kanske inte är så jävla bra, jag vet inte. Jag vet att åklagarämbetet är nästa ställe som kommer drabbas av den här typen av exponering. Faktiskt. Mm. Det blir liksom som ett ljus som vandrar. Ja, det är ju lite speciellt sådär. Ja, om den djupa staten spelar med människors liv som insats så kräver motverkan också offer. Det är det här som folk inte vill förstå då liksom. Men hur ska man till exempel få stopp på det här nu? Om vi säger att de har barnfabriker i Azovstal. Mm. Och sen gömmer de sig där då för att skydda det här och förstöra det här och så vidare. Och så vidare. Ja. Hur ska man få stopp på det överhuvudtaget? De är ju där inne. Ska man vänta till de kommer ut? Ja. Blir det bättre då? Hur länge ska man vänta då? Eller ska man göra som med flygplanskapningar utom i svenska fall då? Då kör man över dem rakt av istället, för det blir bara värre annars. Mm. Ja, det är så att om den djupa staten spelar med människoliv som insats, då kommer man få ta collateral damage alltså. Det kommer att bli det billigaste. Det är bara så. Mm. Ja, och vi har en liten bild på George Bush, höll jag på att säga, men George Bush den yngre då. Och lite speciellt prata med Zelensky. Och det som slog mig i de här sammanhangen, ja, när George Bush har uttalat sig i de här sammanhangen, han pratar om att the Winston Churchill of our time, alltså. Ja, jag tackar presidenten för hans ledarskap och hans föregångsmannaskap och hans beslutsamhet för då frihet, och jag hälsar hans mod, eller hälsar modet hos det ukrainska folket. President Zelensky försäkrade mig att de kommer inte ge upp i sin kamp mot Putins barbarism och banditism. Ja, amerikanerna blir inspirerade av så att säga, den styrkan och beslutsamheten. Vi kommer fortsätta att stå bakom Ukraina så länge som de står upp för sin frihet, säger George Bush då. Ja, hans farfar hette Prescott, kan vi ju säga. Han kände alla Dahl jättebra. Det gjorde hans pappa, gamla Bush också. George alltså. Men Prescott Bush var en riktig gangster alltså. Också. Mm. Och samma. Och Bush-familjen har ju nära anknyten till då Wallenberg-sfären. Och det kanske man inte behöver förtydliga i all oändlighet heller alltså. Ja, det här med innehållet i maten har vi lagt upp en liten film på. Och ja, vad ska man säga? Det där är ju fan speciellt alltså. Ja, JFK Awakening Q17 alltså heter den. Och det där är värt att titta på alltså.
Ryssarna och kineserna kommer köra clearingbanker, det gjorde man under andra världskriget, alltså bilaterala avtal, det fungerar utmärkt. Och med dagens alltså informationshanteringsklimat med kvantumdatorer så är det ju helt givet att allting skulle se ut så. Och det här med valutahandel borde inte finnas, och det är jordens största marknad. Och redan där måste man fatta att det här är ju någonting som är helt otroligt konstigt alltså. Jaha, och behövs inte den obligationsmarknaden? Vad ska det vara? För den försvinner också. Ja. Och då är det aktiehandeln kvar då. Mm. Och som sagt, behövs den? Vilken nytta gör en aktie egentligen? Mm. Om inte ett företags produktiva nytta är det som värdemäter, eller om man ska sätta värde på det här. Ja, då är det ju inte mycket med. När handel med värdepapperna blir kring det här. Och framförallt då också den finansiella ingenjörskonsten runt den här representativa aktien då. Ja, då är det som det är nu alltså. Och det här kollapsar nu. Men det handlar som sagt inte om att riva det på en gång, utan det handlar om att få det här till någon form av mjukare övergång alltså. Jaha. Svenska Westinghouse i Västerås då har skrivit ett långtidskontrakt med såväl tjeckiska kraftbolaget CES som svenska Vattenfall för leverans av kärnbränsle. Och kontraktet är värt flera miljarder kronor och beräknas ge upp till 200 nyrekryteringar under de kommande 2 åren i Västmanlands läns tidning. Westinghouse grundades i USA 1886 och är världsledande inom kärnkraftsteknologi. Västeråsfabriken är den enda fabriken i hela världen som kan tillverka bränsle till 3 olika typer av reaktorer. Kokarvattenreaktorer, tryckvattenreaktorer och VVER-reaktorer. Alltså det här är på Bränslegatan 1 som vi alltid tjatar om. Alltså, det verkar ju verkligen som någon tar oss på orden i de här sammanhangen. Är det inte fantastiskt? Va? Vi blir verkligen sansbådda i allt. Det är väl gulligt, är det inte det? Ja, precis. Det är inte särskilt svårt att man faktiskt bemöda sig lite att hålla sig till verkligheten. Och i övrigt kan man hålla käften istället. Ja, vindkraftverk havererade. Tekniken, det är livsfarligt. Ja, i P4 Radio Jönköping alltså. Och vad ska vi göra då? Klimatet alltså. Det är livsfarligt att vistas i området kring vindkraftverket i södra Hyltan mellan Tranås och Sunhultsbrunn där ett rotorblad lossnat. Ja, tänk så det kan bli alltså. Nu är det massa de är runt där också. De är också avstängda. Mm, det verkar inte så bra det där alltså. Och då kan man inte använda de här maskinerna heller för den här nya alltså frekvensstabiliseringen va. Köra dem som propellrar istället, köra ström i dem istället så de snurrar. Då kan man inte göra det heller. Nähä. Verkar ju jättebra det där. Ja. Det verkar som att det krävs lite ändå. Det verkar farligt det där också. Det verkar inte så bra överhuvudtaget nu det där. Och det är inte lönsamt och så. Det verkar jättespeciellt alltså. Ja, och så verkar de inte så bra för kungsörnar heller då. Det verkar ju lite tråkigt alltså. Jaha. Och Elon Musk, han, konstigt alltså. Tesla Live, YouTube-kanalen alltså. Ja, man stängde den alltså. Mm. Nu är det liksom, nu har de dragit blankt. Optiken alltså. För det är inte så att YouTube kan mopsa mot amerikanska justitiedepartementet. Nej, och om man nu kunde räkna ut det där med att det amerikanska justitiedepartementet som bestämmer över YouTube, ja då vet man ju det. Det visste man ju från början naturligtvis. Och det är därför man kan vara rätt säker på att när man blir avstängd, då har man näbbat för mycket mot, ja så att säga. De har föregått händelserna i utvecklingen helt enkelt. Man ska inte hålla på och gaffla om Bränslegatan 1 i Västerås och hakkors och grejer. Framförallt inte i otid. I tid kan man möjligen göra det, men man ska inte göra det i otid då. Om jag uttrycker mig på det viset så ni förstår lite mer vad jag menar då. Och någon snärtig liten kommentar här ser jag. Pia Jansson då, är IT nästa objekt att köpa? Ja, jag vet inte alltså, det ligger inte helt osannolikt. Det är, kan man påverka aktiekurserna på det där sättet? Det är sån stor omfattning som Andreas Kärvenka beskrev i det här.
Då blir det ju tämligen billigt om man håller på det här viset. Och alla sådana här finansiärer är ju inte jätteintresserade av att bli utsatta för det. Så de tänker att för att rädda sina arslen då, eller VA-gångar då, så tänker de att det är mer gynnsamt att ställa upp för det här egentligen. Sådär alltså. Ja. Jag vet inte. Det är, ja, det svenska rättssystemet vet jag inte riktigt vad jag ska säga om. Där har vi de här olika lagarna. Var sexköp av 13 år oaktsam barnvåldtäkt i det här. Och det är som, jag tror att det är bättre ni läser och tänker själva här. För det där blir bara, ja, det blir så fnuttigt va, i den meningen. Även om det i sig är liksom förjävligt på det viset. Men nu måste man ha förstått lite grann av de här grundläggande. Det är ett stort problem med det svenska rättssystemet här. Det är ett stort problem med den svenska lagstiftningen alltså. Det är ett jätteproblem med det här med att vi saknar en maktdelningsprincip. Det finns massor med problem där. Inte det minsta problemet i det här är att inte en jävla jurist har gjort någonting åt saken någonsin. Det är ju lite speciellt faktiskt, det får man säga. Så vi kanske borde ha en internationell lag som styr det här. Vi kanske inte förtjänt av någon annan. Vi har i alla fall inte haft jurister nog för att göra oss förtjänt av det i alla fall. Jaha, och som sagt, Soros, han finansierar en rad olika saker och Elon Musk är på det där hela tiden. Och det gäller att kanske titta efter, vad är de här finansierar egentligen för någonting? Och de här, ja, sanningsministeriet i USA, vad gör de egentligen? Vad ska de göra? Vem finansierar vad i de här grejerna? Och så vidare. Och vi har de här trevliga medierna hemma. Och vi har framförallt hos CNN strategiska partner. En helt underbar sändning under gårdagskvällen alltså. Och ja... Mamma våldtog sin son 26 gånger, filmade och skrev dagbok om övergreppen. Putin blir med ursäkt för Rysslands Hitler-jämförelser. Inte med för svenskt vidkommande, utan när det gällde Sergej Lavrovs uttalande om att hans vidkommande, det här med att Hitler då hade judiskt påbrå och så vidare. Och det här är ju naturligtvis, och så finns det en svensk expert som... Alltså, ni har ju den här John Guidetti skriver på för AIK, ska vi inte glömma, för att förlöjliga det här ytterligare då. Och ja, vad ska vi säga? De är naturligtvis tvungna att framställa sig som vad de är, Expressen. Och det kan man ju säga så här, det är inte intellektuell lättvikt du pratar om här. Alltså. Det är något annat. Helt enkelt. Och sen har vi kaos med kortbetalningarna också, och betalningarna nekas. Ja, men vad kan gå fel här egentligen? Och nu är det fredag. Det är fantastiskt. Ja, som ni märker, det är ju helt otroligt alltså. Och som sagt, det här med att våldta sin son 26 gånger alltså. Ja, hur går det här till liksom egentligen? Är det här rimligt? Och... Ja. Men man kan ju säga så här, någonstans finns det ju en... poäng med allt det här, och det kan ju vara så att det är meningen att folk ska börja tänka efter lite grann här. Den här typen av sexualisering, den här typen av verksamhet som George Soros finansierar, den här verksamheten som RFSU började, eller RFSL då, började med Planned Parenthood, som också är sådana här Soros-finansieringar. De här NGO-verksamheterna. Vad är det bra det här? Är det något som leder till något gott? För mänskligheten i stort. Är det en poäng med att det finns en moral värd namnet faktiskt? Det kan till och med vara nedskriven i en bok liksom. Som kan heta både det ena och det andra. Det handlar om vad sakinnehållet gör. Vad menas egentligen med de här sakerna? Innebörden. Funktionsmässigt. Ja... Stackars X-Tech-aktier alltså. Under torsdagen rasar USA-börserna kraftigt alltså. Ja, och det här är konstigt. Och det här ska ni tänka på också. När någonting rasar med 10% från 100 kronor, ja, då rasar det till 90 kronor. Men går det upp med 10% då går det bara upp till 99. Tänk på det här, de luras hela tiden med de där grejerna. Så.
Ja, och det hade blivit som sämst då, så hade det rasat då sin, eller till sin sämsta börsdag sedan 2020. Det föll 5% alltså. Och ja, förklaringsmodellerna här är ju lite sådär lätt skrattretande. Det kanske var som någon sa där då, eller Pia Jansson sa, att är det dags att köpa det här billigt kanske? Ja, kanske är det dags att köpa Facebook billigt också. Varför inte ta allihopa? Jag menar, har man de där lirarna i ryggen? Hej, som har obegränsat med amerikanska statsobligationer. Ja, vad är problemet? Ja, det är ju inte så att de som säljer i USA kan säga nej till betalningen, för det är kärnprimärkapitalet i hela systemet, så det duger som betalningsmedel. Alldeles, alldeles säkert. Ja. Ja, det är så. Ja. Mm. Det finns inte finare på jorden alltså. Nej, det gör ju inte det. Ja, och ja, Biden och hans muter och slashfonder, det är ju lite sådär, och nu ska han då ja ha ett sanningsdepartement. Och jag vet inte om det ska behöva, jag fattar inte att det ska vara så segt alltså. Ramzan Kadyrov är ibland fattig, inte det är ibland fattig faktiskt också, jag ska inte så gnälla så jävligt. Ja, Ramzan Kadyrov, han påstår att de fångar en stor västerländsk fisk. Och den försökte fly från Azovstal, där han är tydligen där alltså. Och sådär. Och ja, vad ska man säga, de fångade den här fisken då, så gav de till storfiskaren då, Vladimir Putin, som ja, en religiös gåva här då, sådär. Och det är mycket västerländsk fisk kvar där och sådär. Och med de här västerländska fiskarna finns 4 stycken väldigt stora och viktiga hajfiskar liksom. Ja, han är lite rolig sådär alltså. Och ja, men trevligt tycker jag, uppskattar de här grejerna. Och att man kan faktiskt i det här läget hålla lite ton på det ändå. Det är hedervärt. Jaha. Och vi, sällan har väl så många generaler dött så snabbt då. Som sagt, det där måste man tänka på i de här konfliktsammanhangen. Så det lär ju finnas en och annan korrumperad general alltså, som fick gå hädan utan och få då galonen eller gradbeteckningarna bortsprättade då. Och man kan säga så här, det är en bra stridsmoralisk åtgärd ur alla perspektiv, och det är en hedersam död för de här människorna då. Och ja, Vladimir Putin sa alltså att alla förrädare skulle dö alltså. Och ja, amerikanska underrättelser och truppförflyttningar i realtid uppges ligga bakom att Ukraina dödade 2-siffrigt antal ryska generaler i kriget alltså. Och ja, det är uppenbart att man lever efter soldatinstruktionen, skjut chefen först, säger Jörgen Elving, tidigare chef för försvarets underrättelseskola. Ja, vad ska vi säga? Den svenska militären, i den mån den ska finnas kvar, så måste nog den genomgå en hel del själslig bildning, om vi säger som så. Alltså, det här med filosofisk materialism överhuvudtaget, och det här med politiska militärer. Alltså, om man inte ens klarar av eller kan förmå sig att hålla sig över den filosofiska materialistiska nivån, ja, då kan man inte säga eller uttryckas vara särskilt generell i sin betraktelse. Så är det. Och det kanske man ska ta viss hänsyn till inom vissa yrkeskategorier i samhället. Det blir lite tokigt annars, som man säger. Det blir snett på bollen. Ja, vi har kommit en bra bit på väg, och Tedros, han behöver råla om nya pandemisiffror på 15 miljoner döda, och hela läsarkretsen håller på att skratta ihjäl sig alltså. Ja, kinesiska bolag är enskilt största ägare av svensk vindkraft, och utvecklingen oroar. Vi såg det aldrig komma naturligtvis, och nu är det dags. Göran Persson påminner, den som är satt i skuld är inte fri. Nej. Och ja, det här med vad det allmänna betalningsmedlet spelar för roll i saken är naturligtvis ingen fråga alls. Kan vi fråga Göran om? Han tar inte upp det nämligen. Han vill inte prata om det.
av någon anledning. Det är samma tema. Befinner vi oss i det här? Jo, nu handlar det inte om att man ska visa att de ljuger. Nu handlar det om att prata om vad de inte ger uttryck för. Och varför de inte ger uttryck för det. De köper sig varje centimeter de kan slippa att lämna ifrån sig. Det är bara så. De kommer inte lägga sig ner platt. Och säga okej, vi hade fel här i nycklarna liksom. Det kommer inte hända. Och nu sitter Göran och rynkar pannan och ser bekymrad ut. Men kiss my ass. Alltså det där är ju bara för mycket. Jaha, och svenskarna vill inte folkomrösta om NATO. Och det kan man ju säga så här. Är det verkligen lyckat då att människor ska rösta om frågor som de inte har en aning om någonting? Det kan man säga är rent av olämpligt skulle jag säga. Eller? Jo, det tror jag det. Faktiskt. Jaha. Och svensken är mest russofobisk i Europa enligt undersökningar här. Det finns ingen ledig kapacitet i världen för att ersätta rysk olja, varnar OPEC:s generalsekreterare Mohammed Barkindo häromdagen då igår. Så ja, mot bakgrund av detta uttalande ser Europeiska unionens ansträngningar att ha infört embargo på oljeimport från Ryska federationen ut som att EU är självmordsbenägna alltså. Ja, men tänk att det kanske är så också. De kanske också börjar förstå det här och de har inte så mycket att välja på. Det skulle ju kunna vara så rent utav, faktiskt. Och nu gör ni som vi säger, annars har vi mycket tråkiga alternativ för er här. Och ja, vem vet alltså. Vem vet. Det kan vara så. Och ja, Storbritannien kallar in Elon Musk i anledning av det här med Twitter. De har inte ett skit med sakerna att göra. Det vet alla. Det fattar alla. Ja. Alla fattar inte att Boris spelar för att vinna. Det gör de inte. Och han kan till och med spela så bra för att vinna att han går under med det också. Några måste kanske offra sig. Det vet man ju inte. Men det känns inte som att Boris behöver det. Det känns som att han har krädd nog för att kunna hålla för syn vad det lider. Men om han ställer upp på det här då? Muskis. Då kan han ju slå ett slag för att hela världen ska titta på de här 2000 åsnorna. Vad händer då? Ja, vad händer då? Ja, kära vänner, vad händer då alltså? Ja, det är ju lite sådär speciellt alltså. Det får man nog säga. Och många andra länder har redan börjat visa de här 2000 åsnorna. Och ja, det kanske är svenska statsförvaltningen man tänker på först, men det är det inte alltså. Och ja, som sagt, Fox News, de sympatiserar med mainstreammedierna och med hormedierna. Och de bojkottar och täcker det här helt och hållet. Mm. Och med det, kära vänner, så kan vi väl nästan säga att vi har gjort den här veckan. Men det har vi kanske inte gjort då, utan det är väl risk att vi får återkomma imorgon. Och med vi, det säger jag, för att nu kommer det besök alltså. Jag blir inte ensam. Vi får lite den här gubbläktaren här igen alltså. Under nästa vecka. Och det kan ju bli lite ett trevligt avbrott, för jag tror nämligen det är så här att det kommer förskjutas rätt mycket över höften. Det kommer gå otroligt fort här nu den kommande veckan. Visst ligger den här veckan här boom week då. Det må ju vara så. Men jag tror att nästa vecka blir någonting alldeles jävla i hästväg alltså. Så jag är glad om det inte blir det, för det går inte så mycket mer nu. Och det här blir ju påtagligt långt och det blir ja, så rätt intensivt skulle man kunna säga. Mm. Men det är det alla gånger värt mödan, det tycker jag. Jag tycker det är fantastiskt roligt att få göra det här tillsammans med er. Och jag är jätteglad för att vi har kommit så här långt som vi har gjort. Och jag är jätteglad för att ni får uppleva den bekräftelse vi får i det här. I form av vad vi ser utvecklas runt om oss i världen. Faktiskt. Jättebra. Och ni ska ha det största av tack. Verkligen. Och med det, kära vänner, så tycker jag att vi hörs senast på måndag. Men så gott som alldeles säkert innan dess. Och så får jag önska er en verkligt trevlig helg.